Hej och varmt välkomna till denna Textile Challenge 7 på temat textilåtervinning. Jag heter Lisa Schwarzbor och finns på Rise där jag under ett antal år har haft fokus just på materialåtervinning av textil. Jag kommer att fungera som moderator här idag och ta oss genom dagens program. Och eftersom vi är många på Zoom här idag så skulle jag vilja be om att alla mikrofoner hålls avstängda under programmets gång. Värdskapet för den här Textile Challenge 7 delas av Textile & Fashion 2030, den nationella plattformen för hållbart mode och hållbara textilier, och Future by Lund, där jag skulle vilja börja med att introducera Katarina Skott. Över till dig, Katarina. Hej allihop, ni kommer få möta mig, lite andra folk nere i Lund och även Katarina Rolfsdotter som kommer moderera. Men först skulle jag faktiskt vilja lämna över ordet till en annan viktig person för oss här i Lund, nämligen Inga Kerstin Eriksson. Ja, då vill jag från Lund med glädje och stolthet hälsa er välkomna till det här eventet. En hälsning där vi nu ska få veta mer om fokus på återvinning av textil. Det är ju betydelsefullt att vi på olika sätt arbetar för att uppnå målen för Agenda 2030. Det gör vi med materialåtervinning av textilier, återvinning av textilavfall, automatiserad textilsortering. Men det här kräver ju materialforskning, ny teknik för att kunna utveckla nya hållbara material som är återvinningsbara. Vi måste också hjälpas åt att ta tillvara innovationer, se möjligheter och ta sig an utmaningar. Och det här kräver samarbete. Fokus på återvinning av textiler. Fokus på hållbarhet. Och nu ser jag fram emot att ta del av tankar och idéer för mer kunskap för att vi ska kunna nå en hållbar textil- och modeindustri. Ett intressant event har vi framför oss. En hälsning från Lund. Då tänkte jag att vi skulle gå igenom dagens program. Vi kommer att inleda med ett antal presentationer på allt från policy och lagstiftning till acceleratorfysik via teknologier för sortering, återvinning och infärgning. Och dagen avslutas sen med ett panelsamtal som kommer att ledas av Katarina Rolfsdotter. Och här medverkar Therese Fällman, Lunds renhållningsverk, Maria Ström från Vargön Innovation, Erik Persson från IVL, Cecilia Tall från TECO och Birgitta Losman från Science Park Borås. Innan vi sen avslutar dagen så kommer vi också berätta lite kort om kommande spännande event man inte får missa och hur vi kommer följa upp denna Textile Challenge. Men innan vi går in och lämnar över till dagens första talare så tänkte jag göra en kort inflygning på dagens ämne, textilåtervinning. Textil är ju en komplex materialström som har möjlighet att nyttjas i olika processer och i olika materialapplikationer. Och i ett framtida resurseffektivt textilhanteringssystem så är ju vår vision att andelen textilt material som går till förbränning kraftigt ska ha reducerats till förmån för återanvändning och återvinning. Men för att åstadkomma det så behöver vi ju ett storskaligt system där insamling, sortering, återbruk och återvinningsprocesser samspelar för att de här materialen ska kunna röra sig genom efterföljande processer på allra bästa sätt. Vi är inte riktigt där ännu, men vi är på god väg och det kommer vi få höra mera om idag från dagens talare. Enligt avfallshierarkin så har ju återbruk prioritet och materialåtervinning sker när textilier inte kan avsättas på någon marknad eller inte längre är lämpliga för återanvändning. Men det material som inte kan återanvändas är en väldigt viktig materialresurs och vi måste kunna nyttja den på bästa sätt. Och där är utveckling av återvinningsteknologier och materialtillämpningar väldigt viktiga delar. Och i ett framtida resurseffektivt materialåtervinningssystem så måste man också kunna hantera frågor som till exempel kemikalieprofil på ingående material,
fibersammansättning och konstruktion för att därmed kunna dirigera material till mest lämpad återvinningsprocess. Och det vi ser i bilden här är ju en förenklad modell över vilka olika återvinningsprocesser det är vi talar om. Det kommer vara nödvändigt att använda sig av mekaniska såväl som kemiska processer. Och de kemiska processerna kommer ju se olika ut beroende på vad det är för material vi ska hantera. Är det cellulosabaserade material eller är det andra typer av material? Och sorteringen som vi kommer prata om senare idag är ju också av största vikt här för att det här ska fungera på ett bra sätt. Och de utmaningar som finns avseende kemikalieinnehåll, fibersammansättning och liknande har större eller mindre relevans beroende på vilket typ av material och vilken återvinningsprocess det är man ska nyttja. Exempelvis kan man tänka sig att vissa typer av kemiskt innehåll faktiskt kan hanteras i en kemisk återvinning. Och ett framtida system kommer med nödvändighet att behöva arbeta både med kemiska och mekaniska processer. Och de här processerna måste också vara både ekonomiskt och miljömässigt hållbara. Så lite grann till drivkrafter då på lagstiftningssidan. Vi har EU:s textilstrategi som förväntas vara färdig senare under året. REACH känner alla till. Här regleras kemikalieinnehåll till exempel. Producentansvaret, där nu utredningen kring producentansvaret är färdig och under beredning. Vi påverkas av Circular Economy Action Plan, där bland annat Sustainable Product Initiative också ligger. Initiativet för hållbara produkter. Och innan jag lämnar över till vår första talare så skulle jag vilja gå in just på SPI i lite mera detalj. Det är nämligen så att i Sustainable Product Initiative så kommer man att se över en utökning av dagens ekodesigndirektiv. Och det är här man kommer ställa krav på produkter när det gäller just vilken information som följer med genom värdekedjan. Det är också här man för diskussion kring digitala produktpass. Och det är så att det just nu är en stakeholderkonsultation öppen. Den är i enkätform. Och om det finns några av er här idag som har stort intresse av att följa det här och göra er röst hörd så finns det möjlighet att gå in och besvara den här fram till den 9 juni. Det är alltså ytterligare några dagar man har möjlighet till det. Och med det skulle jag vilja lämna över till Cecilia Tall, vår första talare. God morgon allihopa. Många av er känner jag ju, men några av er är säkerligen nya. Och då vet ni här vad ni kan få tag på mig om ni har några frågor. Det får ni hemskt gärna ställa efteråt. Och det kanske går att ta lite frågor under tiden också om det är möjligt. Men vi ska prata lite grann. TEKO är ju bransch- och arbetsgivarorganisation för textil. Vi är en del av Svenskt Näringsliv och jobbar också inom områdena där. Och framförallt stort stöd inom det väldigt, väldigt omfattande lagstiftningsområdet som kommer. Men jag ska prata lite grann om hur vi ser på det här med materialåtervinning och vilka utmaningar det är kring det. Det är ju ingen som har liksom missat att vi har ett antal ganska stora kommande utmaningar. Delvis har vi ett Parisavtal. EU valde ju också att skärpa kraven på utsläppen av koldioxid till att det ska minska med 55% från 1990 års baslinje. Och vi har de globala hållbarhetsmålen, men vi pratar också otroligt mycket om bioekonomi och hur vi ska kunna ha den biologiska mångfalden kvar och land use och den typen av utmaningar som också har ihop med hela den sociala biten av utmaningarna. Så att vi har ju ett otroligt kommande paket där vi tittar på hur ser vi med lagstiftningen och vad förväntas vi göra men också vad måste vi göra för att våra barn och barnbarn ska kunna ha någonstans att bo kanske. Och i Sverige så har vi ju till exempel börjat med en av delarna som är ett producentansvar för textil. Och det här är ju en del av en större fråga. Man beslutade i EU 2018 när man uppdaterade avfallslagstiftningen att man skulle börja samla in textil i alla länder eller snarare man skulle utsortera textil och att länderna då själva väljer hur de jobbar med det. I Sverige har vi valt en producentansvarslösning och det här kommer vi att prata om senare idag också. Men det innebär ju också att idag slängs någonstans 70-80 000 ton textil i soptunnorna, det bränns.
Det här kommer vi börja samla in, och det är ju också två delar av det. Det ena är ju att det är en otrolig utmaning att bara få in det helt enkelt och börja sortera det. Men det är också en möjlighet i frågan om att vi kommer ha stora volymer med material som vi faktiskt kan återvinna, som vi energiåtervinner förvisso idag, men inte på något sätt fiberåtervinner. Så att det här är ju någonting som kommer, och där är det ju ganska tydligt att vi också ska följas då av EUs avfallstrappa, eller den avfallstrappan som vi har, i frågan om att man ska försöka hålla sig så långt upp som möjligt. Och där har ju vi en utmaning jämfört med väldigt många andra industrier. Det är ju många som har ett producentansvar idag, men det finns mig veterligen ingen som idag utsortera det som går att återanvända direkt, vilket är ganska stora volymer vad gäller textilier. Så att det här kommer ju att bli en väldigt, väldigt stor förändring i hur vi ser på det här, och också hur vi måste jobba med både materialåtervinning och fiberåtervinning och någon slags direkt återvinning. Men sen då, hörni, det här är en fruktansvärd bild, och den hoppas jag att ni inte liksom, ni behöver inte skriva av den. Men det ni kan också tänka på, ni som kanske eventuellt i alla fall är företagare, det är att det kommer en otrolig mängd med lagstiftningen från EU. Jag hörde igår av mina kollegor att det finns 40 000 jurister som sitter och skriver lagstiftning i EU just nu. Och det kan nog stämma, för att det är klart att de har inga möten, de har inga lobbyister, sådana där som jag som kommer att vaktar upp dem och säger vad vi vill, utan de kan sitta i lugn och ro och skriva. Och det betyder att det kommer att komma en stridström av lagstiftning i det som EU kallar för Green Deal. Och det gör ju också då att man faktiskt kommer att bli tvungen att rätta sig efter vissa saker. Sen är ju väldigt, väldigt mycket bra, och jag tror att det är bra för svensk industri. Vi ligger generellt långt fram, och vi har bra ordning på kedjor och processer överlag. Men det här är ju någonting som kommer att ställa om hela industrin i Europa också. Och då får man ju också tänka på att det är ju nästan, ja, vi är ju 2021 halvvägs. Det kommer lagstiftningar som är förslag på nu. Vi ska ju ha klarat målen till 2030, så att det kommer ju komma en stridström av olika typer av direktiv de närmaste åren. Och där som Lisa sa, så går det ju att vara in och titta på de här på olika hemsidor kring EUs regulatoriska delar, men också att ta kontakt med oss eller våra kollegor, så kan vi kanske hjälpa er lite grann där. Men om man då går ner på Sverige och så tittar vi på vad vi har i Sverige, så har vi ungefär 85-86 000 ton enligt plockmätningar. Och det är ju vad vi pratar om som hamnar i soppåsen idag. Utav det här så tas ju ungefär ytterligare ungefär 35 000 ton in utav de ideella organisationerna och återförsäljs direkt. Och det här är ju en otroliga volymer, får man ju säga. Och då om man tittar liksom rent lagstiftningsmässigt, så fram till 31 december 2023, om man tittar på liksom som det förslaget är nu, så kommer vi antagligen fortsätta till del att göra så här. Men efter det så ska det ju komma upp någon slags insamlingskedja. Det ska sorteras på något sätt. Det ska så småningom återvinnas i olika steg. Och det här är ju ett arbete som precis har börjat, och vi tittar på hur man skulle kunna erbjuda en lösning från branschen. Men det finns ju också andra aktörer som skulle kunna ta det här. Det är ju inte givet att vi som textilbransch måste göra det här själva, utan det kan finnas utmärkta andra verksamheter. Det som också liksom kommer upp i den här frågan, det är ju det som sker idag då. Ja, men det kommer nog antagligen att vara ganska oförändrat, eller åtminstone finns det ingen lagmässigt skäl att se att man inte skulle kunna få samla in i butik, eller den insamlingen som de ideella organisationerna gör kommer att fortsätta som vanligt. Så att den kommer nog bli kvar. Men det kommer ju också innebära betydande större konkurrens. Jag menar, hela EU kommer att börja samla in. Om vi säger att vi är ganska standardiserade i EU, så kanske det är någonstans mellan 8 och 10 kilo per person textil som kommer att samlas in för varenda EU-medborgare i alla EU-land. Och det är klart att det här gör ju också att det kommer bli väldigt, väldigt stora volymer, och också att det kommer bli väldigt mycket second hand som man kan fundera på vad vi ska göra med. Men det här är ju inte bara dåligt, utan det är ju också så att om vi nu tittar framåt och man tror kanske att vi ska bli 10 miljarder invånare 2050-2060 någonting, så kommer ju väldigt, väldigt många av de här att vilja ha kläder, man kommer vilja ha hemtextil. Den goda nyheten är ju att vi generellt lever längre, vi kommer upp i en högre ekonomisk status, och det gör att man konsumerar mer.
Och då kanske vi kommer att behöva alla de här textilbergen och göra någonting vettigt utav dem. Därför att det är klart att odla bomull eller andra odlingsbara grödor för att göra textil av när man blir så många människor som också behöver mat samtidigt kanske inte är realistiskt att tro. Och man pratar ju också mycket om biologisk mångfald. Så att det är klart att det här är någonting som ändå är en resurs och som vi faktiskt kan ta nytta av när vi väl börjar samla in. Och det här är ju ganska sorgliga. Det här är ju sånt där som man bara tänker att herregud, vad gör jag här? Liksom. Men det är klart att det här är ett stort problem och det här är ju någonting vi måste ta höjd för. Och just nu så har vi ett historiskt avfallsproblem som vi kommer att bli tvungna att lösa. På sikt så hoppas jag faktiskt att det inte ser ut så här, att vi skeppar kläder som ändå går att använda till deponi eller förbränning, utan att vi faktiskt också jobbar i den kanten. Vi kan jobba både med tillgång och efterfrågan, men också jobba med fiberåtervinningen. Och då finns det ju egentligen en ganska given lösning på det här, och det är att man tittar in i den cirkulära ekonomin och att man då kanske också börjar rätt, att man tänker till från början, hur ska jag jobba med min produkt, vad bör jag tänka på? Och det kan ju handla om kanske nästan lite enklare saker som en någon slags märkning för att den ska bli enkel att sortera och man enkelt ska kunna se ett kemikalieinnehåll eller framförallt ett fiberinnehåll. Det här kommer att komma i ett produktpass EU som finns föreslaget, så att det kommer ganska snart att förväntas att man har det här gissningsvis kanske 23-24 någonting. Men det är ju också så att det är ju frivilligt att göra det tidigare om man vill. Och också att man tittar på strategier för att hålla produkterna så länge som möjligt i loopen. Vad gäller textil så vet vi ju att produktionsfasen är den absolut största delen av vår miljöbelastning. Det är inte själva användningsfasen, den är förhållandevis liten jämfört med många andra produkter. Och då är det ju viktigt att helt enkelt designa för ett långt liv, att designa i kvalitet, att jobba med kanske produkter som är ganska tilltalande på lång sikt också. Och här upplever jag ju att svenska företag är väldigt duktiga. Och det kommer också krävas om vi ska ställa om våra affärsmodeller till att använda saker fler gånger och kanske tills de faktiskt är utslitna. Då måste man ju producera någonting som är av hög kvalitet från början. Så att det här kommer ju bli en väldigt, väldigt stor omställning. Och där kan man väl uppleva att en del av de företag som vi jobbar med, men också andra företag i andra branscher, man klarar kanske första eller i bästa fall andra loopen. Men sen börjar det bli svårt. Och där är ju också otroligt viktigt att vi tittar på andra industrier som vi kan samverka med. Att man helt enkelt man måste inte loopa allting i samma industri. Utan om vi kan använda återvunnen polyester från plastindustrin är väl det jättebra. Om vi kan ha kemisk återvinning av väldigt svår återvunna textila fibrer, där det kommer ut molekyler som någon plastindustri eller någon annan kemiindustri vill använda, så är väl det lika bra så länge som man ersätter en jungfrulig råvara. Det får man nog ändå tänka till om det där. Och det gör ju också att det blir otroligt komplext. Men om vi ska få det här då att hända, så är det ett antal saker som vi har identifierat. Och det ena är ju faktiskt det här med parametrar och definitioner. Det här är ju otroligt torrt. Men om man nu går in i en ekonomi där man kanske mer och mer börjar styra mot återvunnet, mot återdesignat, återremanufacture, den typen av produkter, då är det ju viktigt att man också, att lagstiftningen hänger med. All lagstiftning är ju egentligen skriven idag för att man producerar en produkt, man använder den och sen blir den avfall. Det är liksom nästan de tre stegen vi har, och så har det ju sett ut i många, många år. Men det här gör ju också att det här kräver att om man ska införa, till exempel som cirkulära delegationen föreslog för några veckor sedan, skattelättnader på återvunnet material eller cirkulära produkter, då är det ju otroligt viktigt att det finns en definition på vad det faktiskt är. Så att det här är ett arbete som faktiskt måste ske ganska fort. Och där är det ju också så att om man tittar på liksom hela livscykelperspektivet, så är det ju viktigt att få med det i lagstiftningen. Och det kan vara olika för olika branscher. I våran bransch bör man väl styra mot lång livslängd och hög kvalitet. Då kanske det inte är jättebra att ställa krav på återvunna material om de inte håller samma kvalitet. Utan det kanske är bättre att ställa krav i så fall på att man ska garantera en viss livslängd.
Men det här är ju olika. Om du har en förpackning till en matvara som ändå bara håller i 3 veckor, så behöver ju egentligen inte förpackningen hålla så otroligt mycket längre. Och det gör ju också att det är ett väldigt, väldigt komplext arbete som våra både lagstiftare och EU står inför. Vi gillar ju inte nationella styrmedel. Det vill jag tydligt säga, och det är vi väl helt eniga med övriga industrin. Vi har en jätteglobal industri. Textilindustrin är ju en av de största globala industrierna. Vi är 4% av världshandeln. Svenska företag har mellan 70 och 80 och 90% av sin leverans på export. Då är det inte så bra att styra med svenska styrmedel, utan det är bra ju större ytor de här styrmedlen täcker. Och det är också bra för den globala miljön. Det finns ju ingen poäng på det sättet att reglera kemikalieinnehållet i varor i Sverige när vi vet att så mycket produceras utomlands, och att man faktiskt också skulle kunna försöka ha förbud för vissa ämnen globalt. Så att det finns både en ekologisk poäng i det, men också för att underlätta för export av svenska produkter. Och det här gör ju också att om vi har nationella skattepåslag på till exempel återbrukade produkter, så gör ju det att marknaden i många områden där produkter faktiskt är billiga, och textil är en del av det finns väldigt, väldigt mycket billiga textilier, då är ju risken att second hand-produkter kanske till och med blir dyrare om man gör den typen av styrmedel. Så där måste man ju också tänka till. Och det här är ju en större del av en liksom stor... Man ser att vi är en del av EU och vi är en del av en större arena, så kan det mycket väl vara så att ditt återvunna material du säljer på e-handel till något land i Europa, dina material hamnar någonstans i Europa, och då är det ju viktigt, om man vill återinsamla sina egna produkter, att det faktiskt är ganska lätt att föra de här över gränserna. Och då kommer man ju tillbaka till den här liksom käpphästen med definitioner, att idag har vi har ny produkt och vi har avfall. Men den här som kanske är återtillverkad eller redesignad eller någonting, vad är den på den skalan då? Ja, den är ju inte, det kanske är alltid ny, men den är ju inte ett avfall heller. Så att det här kommer bli ett väldigt stort och viktigt poäng i hur vi ska jobba med den cirkulära ekonomin framför. Men sen också vill jag ta med er också ytterligare en fråga som faktiskt är väldigt starkt riktad till det textila området, och det är ju det här att man måste faktiskt vara realistisk. Om vi tittar idag så har vi inte återvinningstekniker för majoriteten av de material vi samlar in. Bomull går väl att återvinna 100% vit i alla fall idag, till ganska stor utsträckning. Men för väldigt, väldigt många av de andra materialen så är vi precis i början av någon slags återvinning. Och då måste man kanske också ha tålamod och också tillskjuta ganska betydande medel för forskning kring det här. För det här är ju någonting som absolut kan ske på europeisk nivå. Och jag tror att åtminstone de stora företagen tycker bara det är bra att det blir storskalighet i det här och det blir industriella processer. Och det ska ju också finnas goda möjligheter att faktiskt hitta en affär i det här. Men vi kanske får ha lite tålamod. Vi är nog inte klara till 2024. Det skulle jag nog inte våga lova. Men 2030 kanske det finns goda möjligheter att vi har stora delar av våra återvinningstekniker på plats. Lisa, det där var faktiskt min sista bild. Jag tänkte om det är någon som har någon fråga, så men jag stoppar där. Ja, tack så mycket Cecilia. Jo, men vi har en fråga från Erik Persson på IVL som undrar om du tror och TK tror att policy och cirkulära affärsinitiativ kommer att innebära att mera produktion flyttar hem till Europa eller till och med till Sverige. Ja, men det kan man väl hoppas. Jag tänker så här, det kanske inte nödvändigtvis bara är policyinitiativen. Jag kan ju drömma om att vi ska ha liksom från någon slags bomullsplanta och hela vägen till en produkt i Sverige. Men så kommer det nog inte se ut. Man kommer nog ha en betydande del av sina leverantörskedjor utanför Sverige. Men det är ändå så att man kan se, och också diskussionen kring det här med överproduktion, den skulle man ju faktiskt kunna lösa genom att man går in i en lite mer digitaliserad process. Vi har visualiseringstekniker, vi har kanske mikrofabriktekniker inom en ganska snar framtid som bygger på att man går över från våta processer till digitala torra. Man kan producera mindre skala. Och det tror jag kommer vara väldigt, väldigt gynnsamt för vår industri i Sverige. För då kommer vi kunna producera mångt och mycket till samma kostnader. Men det kräver också en ganska stor robotisering. Men den är ju på gång. Så att jag har väl gott hopp om det. Men liksom 10 000 vita t-shirts tror jag kanske fortfarande vi kommer skeppa från någon annanstans där det är billigt med produktion. Men det beror väldigt mycket på andra
industriers teknikutveckling. Och det är nog min uppfattning kring hela den här biten med spårbarhet och digitalisering, att vi har inte riktigt tekniken än. Och Lisa, ni vet ju också hur ni jobbar med de här liksom Tex-IT-projekten. Tekniken är inte tillräckligt bra än, och det är lite även med visualiseringstekniker. Även om vi har dataspelsteknik så kanske det kräver mer av att se hur tyg faller och sådana saker. Så att där sitter vi lite grann och väntar på andra industrier också, men samverkar. Så att det är ett spännande, men jag hoppas på. Och det här sista året har ju gjort att vi ändå ser ganska betydande nackdelar med att skeppa in så mycket grejer väldigt långt bort ifrån, det får man nog säga. En sista fråga då från Navar Kadi på Högskolan Borås. Hur ser du på universitetens roll för att utveckla cirkulär ekonomi i textil? Nej, men det här är ju jätteviktigt. Universiteten, forskningsinstituten. Jag tror jättemycket på testbäddar och ganska storskaliga testbäddar. Och där har ju universiteten en jättestor roll att fylla. Det kommer att finnas element i det här som kommer vara nästan omöjliga att tjäna pengar på, i alla fall till en början. Och där måste man ju ha någon slags grundforskning som man sen då kan ta upp i innovationssystemet till någon slags färdig produkt. Och där är det jätteviktigt. Jag menar, fiberforskningen kommer till stor del att ske, i alla fall i Sverige på universiteten. Vi har ingen fibertillverkare i Sverige. Vi har ingen som tillverkar tråd eller garn här. Så att det måste till den typen utav insatser. Så att jag tycker att universiteten har en jätteviktig roll att fylla här. Och där hoppas jag kanske också på stora EU-projekt med samverkan mellan universiteten och forskningsinstituten i Europa. För att det är klart att det här är inte så himla lätt att lösa i Sverige som ett litet land långt norrut. Så att vi får väl fokusera på någon grej som vi löser här, så får någon annan hitta en bra lösning på någonting annat. Mm. Stort tack till Cecilia, och kommer det flera frågor så hoppas jag att du kan titta på dem i chatten kanske. Ja, jag svarar lite där under dagen. Ja, men toppen. Tack. Och då skulle jag vilja gå vidare till nästa talare i programmet, som är Louise Holgersson från Ludvig Svensson. Och Louise kommer att prata om hur man kan bygga en ny leverantörskedja kring återvunnet material för att ta fram nya produkter. Välkommen Louise. Tack Lisa. Då ska jag se om jag får till min skärmdelning här utan problem. Ja, Louise Holgersson heter jag och jobbar som projektledare och produktutvecklare på Ludvig Svensson. Och med mig idag har jag också Johanna Deru som är designer, som kan vara med och hjälpa oss svara på frågor. För er som inte känner till Ludvig Svensson så tillverkar vi textil. Vi tillverkar möbeltyg, gardiner och klimatvävar för växthus samt solskydd. Och Ludvig Svensson är ett gammalt företag som startades 1887 och som fortfarande är ett familjeägt företag. Och vi har all produktion i Sverige. Och vi äger hela kedjan från början till slut. Så vi har koll på leveranskapacitet, arbetsvillkor och miljö. Och även i huset så har vi forskning och utveckling och designavdelning. Vi har även testmöjligheter. Och att man har produktionen så nära gör att vi kan köra tester och justera och testa igen tills vårt resultat blir perfekt. Och idag ska jag berätta hur vi tekniskt tog fram vårt tyg Debut, som är ett tyg med ett återvunnet ullgarn. Och ett garn som är precis lika bra som om det vore gjort i nya fibrer. Och jag vill börja med att visa en film. Ska vi se om jag hoppas att allt ljud och så funkar. Birth. Life. Rebirth. The cycle of sustainability. Our world is changing, and so should we. It's time to begin this journey, to build towards the future. Growing in harmony with the world around us. There is work to be done. And this is only the beginning. Ja, så materialet som vi har börjat med när vi gjorde den här återvinningen var kantremsor från vår textiltillverkning. Och kantremsor blir det alltid när man tillverkar ett möbeltyg, som ni ser på bilden högst upp till vänster, så är det kanten på sidan av tyget.
Och målet med det här projektet var att lansera ett tyg som uppfyller samma krav som våra vanliga tyger. Och att vi har lyckats med det har ni redan sett på filmen. Men hur kom vi från kantremsor till ett garn? Det är det jag ska berätta för er idag. Så frågan vi ställde oss från början var, går det att göra ett garn från kantremsor? Och eftersom vi redan när vi började tänka på den här frågan hade ett projekt tillsammans med Rice IVF, så började vi titta på det tillsammans med dem. Där började vi riva kantremsorna till fibrer och vi kardade och gjorde även ett garn. Även Borås textilhögskola var med. Och detta blev ett ganska tunt garn som inte passade till våran produkt, men som ändå visade att man kan göra ett garn. Vi behövde ett tjockare garn och eftersom det finns så få garntillverkare i Sverige så hittade vi ett litet spinneri på Gotland som kunde hjälpa oss ta fram ett tjockare garn som passade till våra möbeltyg. Och det gotländska spinneriet så kunde vi få fram några kilo garn. Och garnet från Gotland testades och blev ett tyg. Ett tyg som inte klarade våra kvalitetskrav direkt men som ändå var en bit på vägen. Och nu när vi hade ett bevis på att det faktiskt går att göra ett garn av våra kantremsor så var det dags att testa detta storskaligt. Och vi på Svensson jobbar långsiktigt med våra leverantörer och har bra långa relationer. Så vi kontaktade en av våra spinnare i Europa. Spinnaren var väldigt intresserad men lite skeptisk till att använda fibrer från kantremsor. Men vi kom överens om att vi skulle testa och hur garnet skulle se ut. Och för att göra ett första test hos spinnaren så var vi tvungna att samla upp 500 kilo för att det går i deras ordinarie maskiner. Vilket är relativt mycket för ett första prov. Och när man jobbar med spill, som ni säkert vet, så är det viktigt att man inte benämner det som avfall. Vår spinnare får inte hantera avfall eftersom det berörs av andra regler. Så det är viktigt med benämningen redan i början av sådana här projekt. Första försöket resulterade i ett garn som var tillräckligt starkt för att tillverka ett tyg. Men rivningsprocessen hos spinnaren var inte tillräckligt bra. Och som ni ser på bilden där av tyget så är det en del lösa trådar. Och dessa trådar kommer från kanttrådar eller stödtrådar som används när man väver. Så vi skickade ner mer material till spinnaren för att ha ytterligare tester. Och denna gång kompletterade de sin process med ett extra steg. Och även med en tuffare kardningsprocess. Och parallellt med att de gjorde det så kollade vi över våra interna processer. Och ska se om vi kunde lyckas minska antalet kanttrådar där problemet kom från. Och efter många möten, funderingar och tester så lyckades vi tillsammans med spinnaren få fram ett godkänt garn. Så nu har vi ett återvunnet garn som klarar våra interna kravspecifikationer och då var det dags att börja ta fram ett möbeltyg. Och garnet som vi tillverkade består av 100% återvunna fibrer. Det är 50% från våra kantremsor och 50% kardspill från spinnaren. Vi valde att utveckla ett ljust garn för att ytterligare förtydliga att ett återvunnet garn kan vara precis lika vackert som ett av nya fibrer. Och det återvunna garnet ligger som väft i tyget. Vi utgick från varpar som redan går i produktionen. Och detta är ett hållbart sätt att jobba, vilket leder till att man har mindre spill när varpar inte behöver bytas lika ofta. Och varpen blir på så sätt den tongivande färgen i tyget. Genom att varannat väftinslag är i färg så får tyget en fin färgskala. Och vi på Svensson är väldigt bra på garnfärgade textilier, det är en av våra styrkor. Eva som har designat det här tyget valde att använda en gammal metod för att välja färgställningarna på debut. Och genom att göra små bollar som ni ser där på bilden av trådarna som kommer ingå både i varp och väft så kan man se ungefär vilken färg tyget kommer få. Och detta sparar både tid och material och det bygger på många års erfarenhet och kunskap på att man har den rätta känslan i händerna. Och debut uppfyller samma krav som alla andra våra tyger på till exempel slitstyrka. Debut finns i en begränsad upplaga eftersom den är baserad på hur mycket vi säljer av vårt möbeltyg Rami eftersom det är kantremsorna från Rami som vi använder. Så vad har då vi lärt oss av detta projekt? För det första så skulle jag säga att vi har lärt oss att våga. Att våga tänka utanför de dagliga rutinerna. Och problem och hinder går att lösa på olika sätt. Våga utmana leverantörer och våga
utmana medarbetare att tänka i nya banor. God kommunikation är viktigt, särskilt när man gör något nytt. God kommunikation mellan olika parter i projektet, internt och externt, är avgörande för ett lyckat resultat. Kommunikation mellan utvecklare och designer, inköpare, produktion och säljare. För att förstå varandras mål och utmaningar och få en tydlig bild på vad det är som är det förväntade resultatet. Eftersom man ofta har en olika syn på det här. Vår spinnare var till exempel orolig att garnet inte var perfekt. Medan vår designer tyckte att garnet gav tyget liv. Steget från spill till produktion är inte så långt. Vi pratade och funderade mycket på vårt spill innan vi vågade ta steget att testa. Och genom att först gå via RISE IVF och sen till våra befintliga leverantörer så visade det sig att steget inte var så långt från spill till ett nytt tyg. Och sist men absolut inte minst är att vara stolt. Vi har lanserat ett vackert tyg som uppfyller samma krav som ett tyg som är tillverkat av nya fibrer. Ett tyg som vi är stolta över. Vi har visat att det går och debut är vårt första tyg med återvunnet material. Vi jobbar vidare för ytterligare lanseringar inom samma tema. Tack för att ni har lyssnat. Det var allt från mig. Stort tack för det, Louise. Och jätteroligt att höra hur ni har jobbat med mekanisk återvinning och genom att använda ert material. Verkligen jättekul. Det har kommit några frågor i chatten som jag tänkte lyfta. Bland annat då för att klargöra fråga från Erik Persson att det här tyget alltså då är 50% återvunnet. Det blir 25% faktiskt för att det ligger i väften och så är det hälften av väften. Fast man skulle kunna köra 100%. Det är fullt möjligt rent tekniskt. Mm. Sen kommer det också en fråga om ni har funderat på att också ta tillvara spill från andra företag för att återvinna hos er. Vi tillverkar ju inget garn själva utan vi köper ju in garn, färgar garn och tillverkar tyg. Så det här är en första steget att ta tillvara spillet från vår fabrik. Men sen har vi även liksom i förlängningen tänkt på vad händer om vi tar tillbaks tyger från producenter. Så när man klär en kontorsstol så blir det spill över. Det spillet skulle vi kunna ta tillbaks och ta via vår leverantörskedja och få ett nytt garn. Så det tittar vi på, det är liksom nästa steg. Mm. Sen har vi en fråga, enligt er erfarenhet, vad är det som har varit mest utmanande, det mest utmanande problemet för mekanisk återvinning? Men det har nog varit, det är våra leverantörer som vi pratade med i Europa, de är inte vana. Det känns som vi uppe i Norden har kommit ganska långt med det här med tänket. Så de är lite så här, men går det verkligen göra? Men när man pratar med dem så är de ändå nyfikna. Att man måste kommunicera mycket precis med oss, att man har samma bild. Liksom, vad är det vi vill åstadkomma? Vad är målet? Och, vad är viktigt? Är det ett nytt tyg så kanske man kan bygga in i storyn att det är inte helt perfekt eller det är helt jämnt som ett vanligt utan det kan vara en del av storyn som gör det också bra. Sen har vi också en fråga. Du nämnde i början att man inte fick lov att kalla materialet för avfall för att man då inte kunde processa det. Vad valde ni att kalla det istället? Jag tror att just i det här projektet så heter det nog kantremsor. Eller om man har det som en biprodukt till sin produktion. Men där får man vara lite smart med vad man väljer. Och även hur man märker det när man skickar ut i Europa på alla bifogade sedlar och sådär. Bra. Stort tack. Du har några ytterligare frågor i chatten men jag tänker att de kanske är enklast att besvara där. Fint. Ja, stort tack till er. Då går vi in på kemisk återvinning. Och jag skulle då vilja lämna över till Helena Claesson som är utvecklingsansvarig för Södras återvinningsprocess Once More. Och då blir det återvinning av textil i Excel-format. Välkommen in Helena. Helena Claesson heter jag. Jag jobbar på Södra Innovation som projektledare för bland annat det här Once More-projektet om textilåtervinning. Som jag tänkte prata lite om idag. Once More är då världens första storskaliga process för återvinning av textil av blandmaterial. Och för vår del så är det då bomullspolyester, alltså polykotton som vi återvinner.
Och vi menar på att det är faktiskt i vårt fall så är det i skogen som gör det här möjligt att återvinna. Södra är ett skogsföretag. Vi ägs av 53 000 medlemmar. Baserade ifrån alltså hela södra Sverige upp till ungefär Stockholm, Karlstad området. Så varannat träd i södra Sverige tillhör en södra medlem. Vi grundades 1938 så att vi har funnits med ett bra tag. Och som sagt var, skogen är ju våran liksom, det är det vi jobbar för, och att få liksom våra skogsägares, se till att deras skogar förvaltas på bästa sätt helt enkelt. Och vi har tre massabruk, men vårt massabruk nere i Mörrum i Blekinge är där vi tillverkar våran textilmassa, dissolvingmassan. Vi gör 160 000 ton per år. Och den här såg ni innan Cecilia visade, och det var det här vi började fundera på, att det här måste vi ju förändra på något sätt. Just att man slänger så väldigt mycket textilier varje sekund. Att antingen förbränns eller hamnar på soptippar runt om i världen. Så det vi har gjort är att vi vet ju att den textila värdekedjan är väldigt, väldigt lång. Och till slut så hamnar det oftast då i som ett avfall. Medan vi nu då har börjat att titta på det mer som en råvara istället. Att komplettera tillsammans med våran ved som vi använder. Vi tar bomull eller bomull polyesterrester och blandar in tillsammans med våran ved i bruket i Mörrum och får då ut en dissolvingmassa som i dagsläget innehåller 20% återvunnen textil. Som sen går vidare till dissolving eller viskos eller lyocell tillverkare för att tillverka nya fibrer igen. Och det är ju bomullströmmen som vi nu då framförallt fokuserar på. Vi känner att vi måste börja få upp den strömmen först, men vi vill även titta vidare då på polyesterresterna. I dagsläget så använder vi det som bränsle i vår fabrik, så det blir energi helt enkelt till processen. Men vi hoppas kunna liksom även utvinna lite därifrån framöver. Vi får ta det i olika steg för att få igång det här ordentligt. Och eftersom vi är ett skogsbolag och vi ser liksom att vi nyttjar liksom våra ägares skogar på bästa sätt. Vi stoppar in i det här fallet mestadels björk i vår produktion. Blandar det med textilierna. Och i veden så finns det lignin, och det här ligninet är det som egentligen i vanliga fall driver våra fabriker. Så att det är en väldigt effektiv process som vi nyttjar för att då återvinna textilierna. Och det är en storskalig process då vi årligen producerar 160 000 ton dissolvingmassa. Så idén föddes redan 2016. Under 20, det tog några år att fundera över, är det här någonting för oss? Med tanke på att det inte är det är inte ved vi nyttjar. Men vi känner ju också att vår pappersmassa som vi vanligdags också producerar går ju till returåtervinning av papper. Och där får vi ett cirkulärt flöde, och vi vill ju även kunna framöver här nu återvinna viskos och lyocelltextilier. Så att efter något år så sa vi att nej, men vi gör ett försök och testar detta. Så vi började 2018 med labbförsök, och i maj 2019 så gick vi från gramskala upp till ett halvt ton. För att sen då efter sommaren i september producera 19 ton vid ett försök. Och nu håller vi på att skala upp mer och mer. Vi har väl sett att covid har gjort lite att vi har haft lite problem att hitta råvara. Men att det börjar lösa sig lite mer här nu framöver. Vår ambition är att 2025 då återvinna 25 000 ton returtextil.
vi tar uppskalningen i steg. Och vi ser det här som en råvara. Den här returtextilen kommer från Sverige och norra Europa framför allt. Och merparten av det vi tar in är ifrån tvätterier. Och ursprunget är då hotell, restauranger och sjukvård. Och eftersom pandemin drabbade hotellverksamheten väldigt stort, så har det då medfört att vi har haft mindre textilier att åtgå. Idag har vi ungefär 20% returtextil i våran dissolvingmassa och once more-massa. Medan vårt mål är då långsiktigt att ha 50% inblandning. Vi har certifierat våran produkt. Vi har ju veden då som är FSC eller PFC-certifierad. Och sen har vi då våran once more-massa som är RCS-certifierad, Recycle Claim Standard. Och det här är någonting som vi ser att kunderna efterfrågar framför allt. Vi ser också att det finns stora utmaningar med detta. För att det ska bli liksom hållbart och storskaligt. Och det vi ser framför allt som saknas idag är just insamlingssidan. Vi vet att det är ett producentansvar på gång. Men att man behöver få till det här på ett effektivt sätt. Och då framförallt logistiklösningar. För att få det liksom effektivt, att inte behöva hämta 50 ton eller 50 ton där eller 500 kilo på ett ställe. Utan att vi måste liksom få i Sverige och i Europa få till då den här logistiken på ett bra, effektivt, kostnadseffektivt sätt framförallt då. Det är ganska fluffigt material om man inte förpackar det på ett bra sätt. Så man måste liksom se över alla de här strömmarna. Vi ser också utmaningar med att då sortera på ett effektivt sätt. Det finns ju många processer som är på väg upp nu vad gäller fibersortering. Men vi behöver bli bättre på att sortera på fibertyper. Vi ser ju elastan som ett litet gissel. Det är fler och fler plagg som innehåller elastan idag. 5-10%. Och det här ställer oftast till, för vår del i alla fall, ett problem att ta in det i processen då. Elastan är ett samlingsnamn för en fibertyp som innehåller minst 80% polyuretan. Övriga kan vara olika föreningar. Och det här gör att det är väldigt svårt att veta om det faktiskt innehåller elastan i processen. Och hur man ska då göra för att få bort det. Det är väldigt olika egenskaper. Det finns nya fibertyper på marknaden idag som är polyesterbaserade som vi skulle kunna hantera. Men idag har elastan en väldigt stark position. Vi ser också ett behov av borttagning av knappar, blixtlås. Om man tittar på en tag i ett plagg så står det kanske 100% bomull eller 50% bomull, 50% polyester. Men det som inte står är om plagget har en mudd. För då kan det vara gummiresår i mudden eller elastan även där. Resårer är likadant. Plasttryck, om det är större tryck, om det är paletter på plagg så ställer det också till problem. Så det här ser vi väl liksom att det finns ett behov av att i industriell skala liksom börja att sortera ut detta. Om det är robotteknik eller vad det nu kan vara för någonting. Och sen tror vi också att det behövs incitament för att skapa förutsättningar för den här storskaligheten. Det kostar pengar att börja samla in. Det är inte gratis. Och det tog många år för både pappersindustrin och plastindustrin att få igång effektiva återvinningssystem. Och det här kommer ta tid och kosta pengar också. Så att vi ser att det går framåt. Men det finns också väldigt stora utmaningar. Och att vi behöver jobba tillsammans här nu för att lyckas med detta. Min
hakat upp också. Men jag hade bara en sista bild egentligen. Så jag hoppas att ni kan följa med på vår resa med textilåtervinning. Vi hoppas kunna öka på det här så fort vi bara kan. Men vi måste gå hand i hand med vad som händer. Lagstiftning med mera. Vi pratar om det här med avfall eller råvara och hur man skeppar varorna. Det är definitivt en utmaning. Så det var det jag hade idag. Stort tack Helena. Vi har några frågor till dig i chatten som vi kanske får ta några skriftligt, men en fråga tror jag vi hinner med. Och det är en fråga från, nu ser jag inte vem det är från, men vad händer med kemikalieinnehållet i gamla textilier? Kan det hanteras i er process eller finns det problem där som ni behöver kontrollera innan helt enkelt? Det beror sig på vilka kemikalier det är. Flamskyddsmedel och sådana saker är vi idag inte speciellt glada i att få in i processen till exempel. Men andra, vissa kemikalier fungerar. Vi har vissa begränsningar, absolut. Mm. Men vi måste säga att vi är för dåliga än så länge på att veta vilka olika typer av kemikalier det finns i textilier. För det varierar så otroligt mycket. Så den här spårbarheten i värdekedjan och verkligen veta vad textilier innehåller, det kommer vara jättevärdefullt för att kunna öka på volymen framöver. Mm. Så det ser vi fram emot det arbetet. Ja, det gör jag också. Stort tack Lena. Då är det dags för en kort bensträckare. Hämta kaffe, gå runt lite, gör lite gymnastiska övningar så ses vi igen vid 9:55. Välkomna tillbaka allihopa. Jag hoppas att alla har fått sig en välbehövlig kopp kaffe. Då är det dags att lämna över till vår nästa talare som är Erik Persson från IVL. Och Erik kommer prata om automatiserad storskalig textilsortering och dess möjligheter. Jag lämnar över ordet till dig Erik. God förmiddag allihopa. Tack Lisa. Vi ska prata om storskalig textilsortering som sagt, som flera stycken av de föregående talarna redan har pratat om behovet av, så det passar väl bra. Jag jobbar på IVL sedan ett tag tillbaka. Några av er kanske känner igen mig från min långa tid på RISE, där jag var kollega med Lisa. Men jag sitter på IVL, Svenska Miljöinstitutet nu, och jobbar med textilåtervinning och hållbarhetsfrågor inom textil, kan man väl säga. Och sedan i oktober förra året så leder jag också det här Siptex-projektet. Nu ska vi se om jag kan få upp min presentation och om jag kan lyckas så att ni ser detta okej. Okay. Ser det här okej ut? Inga protester, så vi kör på. Ja, på första bilden här så ser ni ju vår fantastiskt häftiga maskin. Siptex-maskinen. Som är den första storskaliga, industriskaliga textilsorteringsanläggningen som sorterar automatiskt och materialspecifikt. Vi har ju hört en del om bakgrunden till varför vi behöver sortera textil och varför vi hur enormt mycket vi konsumerar och sådana där saker. Så att jag kommer att gå förbi de här bilderna lite snabbt, men Cecilia påpekade ju till exempel att vi är alldeles för dåliga på att återvinna textil, att vi behöver göra väldigt mycket mer. Väldigt mycket förbränns och hamnar på soptippar idag. Och den här siffran har vi också sett. Varje sekund så går en lastbil eller en sopbil full med textil till landfill, alltså soptippar, eller eldas upp. Men här kommer då Siptex-anläggningen in, eller som sagt, jag jobbade ju under många år på RISE ihop med Lisa och många andra på att utveckla textilåtervinningstekniker. Och vi har sett en presentation från Södra idag och på kemisk återvinning, och Louise från Ludvig Svensson pratade om mekanisk återvinning. Så att teknikerna börjar komma på plats nu, en del är kommersiella och en del
står på labbstadiet eller pilotstadiet. Men oavsett nästan vilken teknik man tänker sig eller vilket material man tänker sig att man ska återvinna, så är en väldigt viktig flaskhals tillgången på råvara. Helena från Södra pratade ju en del om det. Att för att någon ska kunna investera i en storskalig återvinningsanläggning, det är ju väldigt modigt och häftigt att Södra har vågat göra det. För väldigt ofta så faller en sån sak på möjligheten att säkra råvara in till den anläggningen. Tekniken kan funka alldeles utmärkt och det kan finnas kunder som vill ha återvunnet material. Och det är det vi försöker visa på den här bilden då. Men flaskhalsen har varit till väldigt stor del att det inte har funnits. Det har ju funnits väldigt mycket textilavfall. Vi genererar ju massor med avfall. Men det är ingen som tar hand om det och sorterar det på rätt sätt. Som gör att det blir lämpligt att återvinna. Och där behöver man ha en snabb, materialspecifik och billig storskalig lösning. Och Siptex-anläggningen då är ett sätt att lösa det. Vi ska höra från min tidigare kollega Sofie snart som ska prata om RFID-lösningar. Och bara så att jag har det sagt redan nu, så jag ser inte det här som konkurrerande tekniker, utan jag tror att vi kommer att behöva båda de här teknikerna. Båda har sina olika för- och nackdelar. Men på lite längre sikt så tror jag att en storskalig anläggning som sorterar textil kommer nog att behöva använda sig av båda typerna av sortering. Så vi skjuter in den här orange-röda tårtbiten i och med Siptex-anläggningen då, att sorterare eller ett, man kan väl säga att någon som sitter på ett lågvärdigt, svårdefinierat blandat textil avfall, får man väl kanske undvika att kalla det då, kan med hjälp av den här sorteringen förändra den volymen till en mer värdefull och materialspecifik volym som sen kan gå till högvärdig återvinning. Ja, lite grann om själva projektet då. Det är ett Vinnova-projekt som ligger under, för er som vet vad det är, utmaningsdriven innovation. Så det är ett trestegs projektupplägg där man börjar i lite mindre skala och tittar på möjligheter och bildar ett konsortium och sådär. Och sen utvecklar man tekniken eller lösningen i steg 2. Och i steg 3 så ska man implementera eller göra verklighet av idén då. Och vi är i mitten av steg 3. Så anläggningen är byggd, den finns på plats och den kör. Inte i full fart än så länge, men vi jobbar på att både säkra material in och säkra kunder som kan ta hand om sorterat material ut. Ja, som jag sa så kommer finansieringen från Vinnova. Det är vi på IVL. Från början var det Maria Lander som nu sitter på Naturvårdsverket som initierade detta. Sen har vi haft Ambjörn Lett som har lett projektet ett tag. Men sen oktober förra året så är det jag som leder det. Och Sysav då, det är Sydskånes avfallsbolag. Så Sysavs anläggning i Malmö är det som äger och driver den kommersiella delen av den här anläggningen. Ja, det här är ett annat sätt att visa på var anläggningen kommer in och vad den gör. Vi skjuter in så att säga ett till storskaligt återvinningssteg, eller vi möjliggör en ny typ av återvinning som inte har varit möjlig tidigare. Så den här snävare blåa loopen här, den är ju ganska väl etablerad sedan innan. Det är ju insamlad textil som sorteras för hand. Och sen så plockar man ut det som går att återbruka till second hand-användning. Men sen så har det mesta gått till förbränning och varit en kostnad. En liten del har återvunnits, men då ganska lågvärdigt. Men med den här typen av teknik då, där man materialspecifikt kan dela upp olika materialtyper. Man kan till exempel göra en hög som är lämplig för Södra. Och då kan man få den här mer värdefulla materialåtervinningen på plats. Och som sagt, det här är en teknik, RFID-tekniken är ett annat sätt att göra någonting liknande. Vi har ett stort och starkt konsortium. Ni känner ju naturligtvis igen flera av de här aktörerna.
Ni ser att vi har Naturvårdsverket, Kemikalieinspektionen som representerar samhället. Vi har tjänstextil i form av, jag vet faktiskt inte hur man uttalar, Elis eller Eli. Det är före detta Berensen som hanterar tjänstetextil. Sen har vi lite kommuner. Vi har ideella aktörer som Myrorna, Human Bridge, Röda Korset. Och sen har vi ju retail och mode och även möbel och heminredning som ni ser. Så det här är ett ganska lämpligt konsortium. Det gör att vi ser, vi tar så att säga allas förutsättningar. Vi ser på allas förutsättningar, både från ett samhälleligt perspektiv men också ur ett globalt kommersiellt perspektiv. Och just nu som sagt så är vi i stadiet att hitta, få snurr på affären, få de som sitter på avfallet att hitta vägar och möjligheter att leverera rätt typ av material till Ziptex-maskinen och få branschen och modeindustrin eller textilindustrin att kunna ta hand om det mer välsorterade materialet som vi levererar ut då. Anläggningen, ja, vi har varit ganska mycket i media sedan vi invigde maskinen i höstas. Det är en NIRVIS-teknik, det är alltså en sensorteknik, spektroskopisk ljussensorteknik. Så här har vi en fördel jämfört med RFID-teknikerna, att man behöver liksom inte göra någonting i förväg, utan man kan stoppa in i stort sett vad som helst och sen så är det upp till maskinen att känna igen vad det är för material. Nackdelen jämfört med RFID är till exempel att vi inte kan veta någonting om kemikalieinnehåll, utan det får vi bygga på statistik istället. Men kapaciteten för anläggningen är stor. Vi kan hantera 24 000 ton per år när vi kommer upp i tre skift. Vi är inte där idag, men det beror på att vi inte har satt inflödet än. Och 24 000 ton är ungefär en tredjedel av den textil som kasseras i Sverige per år. Så den här maskinen tar hand om ungefär en tredjedel av det svenska textilavfallet. Så vi skulle behöva bra många fler liknande maskiner ute i Europa när vi ska samla in all textil 2025. Den sitter i Malmö som sagt hos Sysen. Det här är någonting som kallas för positiv sortering. Det innebär att vi kan ställa in maskinen på vilka material vi vill plocka ut. Vi har tre utsorteringssteg. Det här är samma teknik som används för plastsortering, plastavfall. Så när rätt produkt passerar läsaren så blåser vi med tryckluft ut den ur flödet och tar hand om den. Och vi har tre sådana steg. Så för varje blandning vi sätter på maskinen så kan vi sortera ut tre olika materialfraktioner. Sen är det klart att det som inte sorteras ut kan vi stoppa in igen och ta ut tre nya fraktioner om vi vill det. Vi sorterar inte för återbruk. Den här maskinen ska ta hand om sånt som inte kan återbrukas. Det är ju en helt automatiserad maskin, så den kan inte se om någonting är helt eller rent eller av ett värdefullt märke eller så, utan vi fokuserar på material. Vi kan ju naturligtvis ta blandat avfall från produktion, men vi fokuserar på sorteringsrester från second hand, alltså handsortering för second hand. Det som blir rester därifrån kan vi sortera på material. Men vi kan ju också naturligtvis ta rent avfall som till exempel kan samlas in i en kommun eller komma in genom ett producentansvarsupplägg om ett litet tag. Och ut så levererar vi som sagt materialspecifika återvinningsfraktioner. Det är inte återvunnet material, det är inte fibrer. Det är inte dissolving massa ark, utan vi levererar högar med kläder eller textiler. Vi gör inget annat med dem. Så en bomullsprodukt från Sysav skulle betyda en hög med bomullsplagg. Och sen kan vi också sortera på färg då, för till exempel mekanisk återvinning. Jag har varken tid eller vågar ge mig på att visa en film, men det finns en väldigt snygg film på YouTube som dels visar anläggningen och dels beskriver produkterna. Produktserien har precis lanserats och den kallas för Refab. Men om ni söker på Ziptex på YouTube så kommer ni att hitta ett par filmer, men den som heter Ziptex at Sysav är den som är mest aktuell.
Och det går också, den är på svenska, men det går också att slå på engelska, engelsk textning om man vill det. Och en bild till på vår snygga, stora anläggning tycker jag om att visa. Det var allt jag tänkte säga idag, så jag tackar för mig. Stort tack för det, Erik. Det har kommit en fråga till dig i chatten. Mm. Och det är om ni har dialog med konfektionsföretagen om vikten av att inte blanda olika material och i så fall hur deras tankar går. Och Rebecka som har skrivit frågan tycker sig se mer och mer blandningar i dagens nya plagg. Mm, vad säger du, Lisa? Gillar vi blandningar? Det har varit en av våra käpphästar under många år. Det är klart att det är bra om man kan undvika blandningar. Å andra sidan så tycker faktiskt inte jag att man ska dra den frågan för långt heller. Det finns väldigt många anledningar till att blanda textil. Visst, jag kan hålla med Helena om att det är väldigt synd att det är elastan i allt möjligt som kanske inte behöver ha elastan i sig. Det vore väl bra att slippa det. Och det är ju synd att man gör billiga kavajer till exempel i 7 olika fiberslag när det är 14% ull och akryl och lite allt möjligt. Det ställer ju till problem naturligtvis, men om man tittar på tjänstetextil till exempel så måste man ha syntet blandat med bomull. Man behöver bomullen för komfortkänslan och man behöver syntet för att spara energi när man tvättar och behöver torka. Så att men det är klart att vi har en dialog och de som jobbar med oss i frågan är ju väl medvetna om detta, absolut. En kort följdfråga på det är om sensorerna också klarar av att se elastan. Ja, det gör den. Den ser... Jag satt ju som sagt på RISE under många år och var ganska misstänksam mot den här tekniken om jag ska vara helt ärlig. Jag är kemist i grunden och har sett många IR-spektrum och tänkt att det här kommer ju aldrig att gå. Den kommer i bästa fall att se om det är bomull i huvudsak. Men den är faktiskt förvånansvärt bra på att känna igen ganska komplexa blandningar. Så även små mängder elastan kan den detektera, ja, det stämmer. Sen beror det på hur vi programmerar maskinen. Vi kan ju välja att acceptera material med lite elastan i eller inte. Så, ja. Men den är förvånansvärt bra på det. Mm. Stort tack för det, Erik. Och håll lite koll i chatten om det kommer flera frågor till dig där. Det ska eventuellt. Jag göra. Tack. Mm. Men först ska tack. Jag lyssna på RFID. Det känns jättespännande. Mm. Tack så precis, mycket. För då är det dags att välkomna Sofie Granlydig från RISE som just kommer att prata om möjligheten med RFID och informationsteknologi när det gäller detaljer av information som man gärna vill få med sig genom värdekedjan. Välkommen Sofie. Mm, tack så mycket. Så, då ska vi se. Jag, Sofie Granlydig heter jag och jag jobbar som projektledare på RISE, kollega med Lisa. Och jag ska berätta lite om RFID och informationsteknologi för detaljerad information i textila värdekedjor. Och digitala informationsbärare har ju pekats ut som på EU-nivå som en möjliggörare för att nå de här cirkulära ekonomiska systemen som det pratas så mycket om just nu. Jag tänkte övergripande berätta lite mer detaljer kring just den RFID-tagg. Det finns och vad det står för. RFID är alltså en förkortning för Radio Frequency Identification. Och man skiljer på passiva och aktiva RFID-taggar. Och de ni ser i bild här till höger är ett gäng passiva taggar. Och det är det vi ser framför oss som en möjlig användare till textila material. Och själva taggen består av ett mikrochip och en antennkrets. Men den har inget eget batteri, alltså ingen egen strömkälla. Så att när en RFID-läsare skickar ut elektromagnetiska vågor. I samband med att man kanske aktivt skannar en tagg eller att taggen befinner sig inom räckvidden för en RFID-läsares fält så induceras det en ström i taggens antenn
Och den strömmen ger tillräcklig energi för att taggen i sin tur ska kunna skicka ut en svarssignal. Och den här svarssignalen innehåller då information om taggens unika identitet. Och den här identitetskoden kan sedan kopplas ihop med större mängder information som då lagras i en separat databas. Och då taggen knyts till produkten där den är integrerad. Vanliga användningsområden redan idag, det är ju i passerkort och smarta etiketter, loggning av och inventering av så här servicetextilier då, som vi har hört lite om från hotell och restauranger och sjukvården som har sina textila material cirkulerande hos tvätterier. Det används även i sportsammanhang för tidtagning i olika lopp, till exempel Vasaloppet. Sen hör man ibland begreppet UHF-transponder, vilket egentligen är samma sak som en RFID-tagg. Och det baseras på att UHF, det beskriver det frekvensområdet, ultra high frequency, som taggarna kan läsas inom. Och det är, om man är intresserad, 860 till 960 megahertz. Och sen då de aktiva taggarna, bara för att nämna jättekort vad skillnaden är. De har också ett chip och en antennbana, men består också av en sändare och ett eget batteri. Så de är betydligt större och lite klumpigare och naturligtvis dyrare också. Men klarar längre läsavstånd och används till exempel vid vägtullar för att ta ut vägavgifter från fordon som passerar förbi. Ja, har man då en genomtänkt RFID-strategi för textila värdekedjor så kan man ju se då möjligheter för att uppnå cirkulära materialflöden i betydligt större utsträckning. Och precis som Erik just nämnde så ser vi ju då att en kombination av tekniker som optisk sensorteknik som också nu finns även hos Vargen Innovation i lite mindre skala och då på Sysav och sådana här digitala informationsbärare av olika typer där RFID-taggar är en typ, QR-koder är en annan. Men vi ser att en kombination av dessa tekniker kommer att bidra till bättre möjligheter för att hantera textilier vid end of life. Då. Och end of life, det kan man väl också egentligen se som förhoppningsvis i alla fall end of first use, så att man kan återanvända plaggen i större utsträckning. Och här ser vi då möjlighet att RFID kan bidra med information om varumärket. Det är någon form av äkthetsintyg på att varumärket är äkta och ge information som då kan ge ett högre andrahandsvärde på de här produkterna. Samt då viktig information om fiberkomposition och kemikalieinnehåll som kanske inte då syns i sådana här optiska tekniker när man sorterar. För det kommer att vara ganska avgörande att få upp kapaciteterna, för det är stora mängder textil att hantera. Det här är bilder från en sorteringsanläggning i Europa. Ja, lite för- och nackdelar tänkte jag dra kort, för det finns ju alltid för- och nackdelar med det mesta. De här RFID-taggarna klarar ju ganska långa läsavstånd, upp till 10 meter säger man. Och de behöver ju inte visas för själva läsaren som till exempel en QR-kod eller streckkod måste göras. Och fördelen är också att man kan knyta mycket information i och med att den lagras i en separat databas. Så det är stora fördelar som vi ser här och att det finns då tvättbara taggar utvecklade eftersom de utsätts för olika typer av hantering av användarna. Jag tänker inte dra igenom alla punkterna här. På nackdelsidan så är det ju då en del punkter som har med återvinningsbarheten att göra. Själva taggen består också oftast av väldigt många olika typer av material. Antennbanan består av metaller och det kan vara blandningar av metaller. Silver, koppar, aluminium är vanliga metaller som man använder. Sen själva taggmaterialet är vanligen polyester och man använder mycket adhesiva av olika typer för att sätta ihop de här då komponenterna. Och då datachippet som ofta innehåller kisel och lite annat.
Så att det är komplexa små produkter, och ska allting taggas så blir det stora volymer, och då kan det ju ge också problem i själva återvinningsprocesserna. Vilket är lite oklart än så länge då, eftersom det inte förekommer i så stor skala ännu. Sen omfattas också de här taggarna av rostdirektivet, som är en EU-lagstiftning som handlar om att begränsa användning av farliga ämnen i elektrisk och elektronisk utrustning. Men eftersom EU samtidigt har pekat ut digitala informationsbärare som möjliggörare, så hoppas vi att de på lite högre nivå kan se till att de här lagstiftningarna kan samverka istället för att motverka varandra. Jag tänkte gå över till var vi ser då att vi kan introducera RFID, och det mest naturliga steget är ju i konfektionssteget, där man helt enkelt syr in taggen i plagget på lämpligt ställe. Och förhoppningen är ju då att information från hela värdekedjan, från fibertillverkning och ända fram till genom alla behandlingar och processer och som plaggen genomgår, att man får med sig den informationen. Och där kommer det väl att ligga ganska mycket på att varumärkesägarna samlar in den här informationen så gott det går efterhand, och får så transparenta flöden som möjligt. För det viktigaste trots allt är att relevant och korrekt information lagras in i databasen, så att det inte kan bli några problem sen nedströms i återvinningsprocesserna. Men då en av fördelarna är ju att informationen då förhoppningsvis finns med nedströms i olika delsteg vid säljögonblicket, i kommunikation med kunder, användarfasen och återvinningsfasen, och då kan man underlätta för de aktörerna att veta vad det verkligen är för material man har framför sig. Oftast klipps ju de här små etiketterna bort för att de sitter och skaver i linningen, kanske i något plagg. Och då är det lite svårare att ta bort de här RFID-taggarna om de sitter mer dolda i plaggen, och då har de informationen kvar. Sen då informationshanteringssystemet, lite kort då. TextIT-projektet har nämnts här, och det är ett Vinnova-finansierat projekt som har pågått nu sedan egentligen tidigt 2019. Och det syftar till att titta på sådana här informationshanteringssystem för transparent och spårbarhet. Och vi har tittat på då en modell för informationen, hur den ska struktureras och se ut. Det är liksom skillnad på digitalt och digitalt. Det som vi kanske tycker är digitalt i form av en Excel-fil, det är inte digitalt i den maskinläsbara delen av de här systemen. Så att det måste struktureras bra. Och sen insamlingen, hur ska vi få tag i all nödvändig information och hur ska den distribueras? Den här bilden har jag visat förut i andra presentationer, men den beskriver ändå ganska väl hur man kan se på det här. Att en trädstruktur, många förgreningar både ovan mark och under mark, och liknar grenverket med liksom själva den textila produkten och varumärkesföretaget som sitter på mycket information, men att väldigt mycket information också finns nere i kanske lite mer osynliga rotsystemet, som då kan föreställa tillverkningskedjan, och att informationen då måste komma från båda delar här och vävas samman och sparas in på ett strukturerat sätt. För komplexiteten är stor. Huvudsakligt informationsbehov då i de tre steg som vi har tittat kanske mest på i projektet: sortering, återbruk och återvinning. Många parametrar är gemensamma, men man ser att det skiljer ganska mycket för att tillgodose en återvinnares behov jämfört med kanske en återbrukare då, eller en second hand försäljare. Men fiberinnehåll är väl en väldigt färg och fiberinnehåll är viktiga komponenter att ha koll på. Sen är det ju också, som tidigare nämnt, att
spårbarhet i logistikkedjor och då användningsområden för inventering är ju, där finns det stora besparingar som företag kan göra. Det har visat sig vara ganska tydligt. Man sparar väldigt mycket tid från butiksinventeringar till exempel, om man kan scanna sin butik med RFID istället för att gå runt och titta mer manuellt. Så att det kanske skulle vara en kolumn här för inventering också. Då är väl parametrar som artikelnummer och sådana saker mer produktspecifika som är mer intressanta. Ja, och så in på själva de här systemen. Jag ska inte gå in i några detaljer för det är inte mitt område, men bara ge en liten bild av hur det kan se ut. Och i det här har vi utgått från de så kallade bommarna, bill of materials för varje produkt. Och de byggs ju upp av information från leverantörer och det samlas ju oftast upp av varumärkesägarna i sina PLM-system. Och vi har tittat på möjligheten att använda då bill of materials och där försöka få till, eller vi ser att en möjlighet är att redan de PLM-systemtillverkarna kan integrera ett form av gränssnitt som automatiskt hämtar nödvändig information och överför det till en så kallad plaggbeskrivningsfil, garment description file här. Och dess syfte är att informationen får samma format oavsett liksom vilket varumärkesföretag som informationen kommer ifrån, för att kunna då lägga in den i databasen på ett strukturerat sätt. Och fungerar inte det hos PLM-systemleverantörerna så kan man se en separat filgenerator måste skapas då utanför de här systemen. Och det är därför jag satt en lite inom parentes, för att det bästa är om det kan integreras. Och för sen aktörer och användare som vill använda informationen så måste det till användargränssnitt, user interfaces, som kan hämta informationen via lookup-funktioner eller sökfunktioner kanske man ska använda på svenska. Och därtill behövs då datasäkerhet och affärslogik för att kunna säkert hantera informationsutbytet mellan de här gränssnitten och databasen. Men så mycket automatiserat som möjligt är eftersträvansvärt, för att det är ingen som har tid eller lust att sitta och knacka in så mycket information manuellt. Och frågan om personlig integritet kommer ofta upp, eller nästan alltid upp, när det handlar om digital information. Och man vill ju inte bli skannad på stan och att alla ska kanske se vad man har för plagg på sig. Men vi har tittat på detta också inom det här projektet TexIT, och det finns standarder för RFID-taggar som inkluderar specifikationer för kryptering. Och det är möjligt då att liksom åstadkomma en låsning av informationen vid till exempel försäljningsögonblicket genom att man krypterar taggen. Och sen används den, och när den lämnas in för sortering så kan rätt typ av läsare med en kryptering som innehåller då rätt typ av krypteringsnyckel få lov att låsa upp informationen. Så att det här ska kunna hanteras på ett bra sätt, bra och säkert sätt. Ja, det var det jag tänkte säga idag. Stort tack för det, Sofie. Vi har en fråga i chatten som handlar om pant och RFID-taggar, men jag tänker att du kanske kan besvara den direkt där. Ja, ska försöka det. Ja, stort tack, Sofie. Då skulle jag vilja introducera vår nästa talare, som är Johanna Nissen Karlsson från Vividai, som kommer att prata om nya möjligheter med hjälp av reversibel infärgning. Stort välkommen till dig, Johanna. Tack snälla. Jag ska bara ta och se om jag löser upp hela skärmen här nu. Så. Nu, perfekt. Nu, och ni ser mig också. Yes. Perfekt. Hej allihopa. Kul att få vara här.
Jag och några forskare samt några av mina för detta klasskompisar har startat företaget Vivida. Och jag tänkte börja lite med att visa vad vår vision är. Vi vill erbjuda en färgningsteknologi för textiler som gör det möjligt att återanvända och återvinna. Och det har ju väldigt mycket med det vi pratar om idag, att vi faktiskt har tagit fram en teknologi som gör det möjligt att få bort färg från textiler. För färg är ett kritiskt moment i just återvinningen. Men så vad kan vi göra då? Vi har valt att börja fokusera på tryck. Så vi har tagit fram den här tryckteknologin då, som gör det möjligt att trycka på trycket och sen ta bort trycket. Och då tänker ni så här, varför ska vi ha reversibla tryck? Jo, för att kan vi använda reversibla tryck så kan vi både återanvända och vi kan också återvinna. För får vi bort all färg så blir de här stegen mycket längre. Att vi både kan återanvända den till olika typer av användningsområden, men vi kan också återvinna textilen för vi får bort färgen och trycket som idag är en utmaning. Och det är där vi kommer in då. Vi kan helt enkelt återfärga. Så vi kan färga textilen om och om igen utan att skada kvaliteten på fibren. Så då tänkte jag lätt beskriva lite hur det funkar. Så här har vi då ett exempel vad man kan göra med våra cirkulära tryck. Så vår teknologi är applicerbar i existerande maskiner och infrastruktur. Så här är ett väldigt exempel på ett enkelt exempel på ett screentryck. Så vi kan alltså trycka på textilen. Sen kan vi ta bort det här trycket med vår utvecklade avfärgningsformulering. Och den här avfärgningsformuleringen ser väldigt likt ut ett vanligt tvättmedel. Och vi håller just nu på att testa olika sätt vi kan använda det. Går det att använda i tvättmaskinen? Kan vi använda det mer i industriell skala? Och även då försöka få bort trycket via och applicera direkt på tyget. Så det finns många olika typer av möjligheter där att få bort trycket. Men och den här processen kan vi då göra gång på gång på gång. Så vi kan helt enkelt få textilen att leva betydligt längre. Och sen när man är klar med textilen, man har använt den till sin fulla potential, då kan textilen skickas till återvinning. Det här vill jag visa med ett exempel att just loggor och tryck är faktiskt en stor utmaning. Och Patagonia gick ut för några veckor sedan och sa att de skulle ta bort alla sina tryck och loggor. Och det var mycket för att de såg utmaningen att företag trycker på namn, man trycker på loggor. Och vad händer då med de här textilerna när en ny medarbetare kommer in? Eller man ska ändra någonting på företagslogga, du ska ändra färg. Då ser man då helt enkelt att man slänger iväg den här textilen. Så det här är faktiskt ett problem vi kan lösa med vår teknologi. Att vi kan göra det möjligt att textilen kan användas så många fler gånger och sen kunna skickas till textilåtervinning. Men sen så vill jag faktiskt berätta lite om, jag vet att flera av er har berättat om det, att vi behöver titta bransch. Vi behöver titta mot andra branscher, vi behöver lära oss och se hur gör vi de olika branscherna för att kunna jobba mer cirkulärt. Och den här innovationen då, den här tekniken, kommer från Chalmers. Det är faktiskt bak 2015 de började forska på det här. Och det var faktiskt ett samprojekt med Chalmers och Mistra, Future Fashion. Så det var Hanna Delamotte och Romain Dobordes som är en av våra forskare. De träffades i lunchrummet. Och det brukar vi skoja om att det är faktiskt i lunchrummet innovation blir till. Att man sammankopplar personer med olika kunskap från olika typer av miljöer. Och det är där faktiskt innovationen blir till. Så genom då och belysa det här problemet att det är svårt att ta bort färg. Och vi behöver kunna ta bort färg för att kunna återvinna.
Så då, ja, att ytkemin där är en viktig del och att det är det som faktiskt skapade Vividai, att Hanna från textilsidan och Romain då från ytkemisidan. Ja, det forskades på det här i 4 år. Och sen då så blev det en del av entreprenörsskolan och det är där jag ursprungligen kommer ifrån. Det var där teknik, de duktiga i tekniken blev sammankopplade med oss entreprenörer. Och det resulterade i att vi 2020 startade det här företaget Vividai, för att vi såg att vi fick en, det var en stor efterfrågan på det vi gjorde och det var många som var intresserade av det vi gjorde, så sa vi att det är klart att vi ska kommersialisera detta och faktiskt hjälpa textilindustrin att bli mer cirkulär och kunna ta tillvara på de materialen vi har. Så det är faktiskt det här är en bild från vårt labb som faktiskt visar på att med rätt innovation och med rätt människor då kan man faktiskt ta sig från labbet till högerbilden var när vi tog emot HMOL Conscious Award förra året. Ett hållbarhetspris H&M delar ut som ja, till ett företag som hjälper textilindustrin att bli mer cirkulär. Och sen våra partners vi jobbar med nu, det är allt ifrån modeföretag till företag som hanterar sjukvård och vårdtextiler. Men även har vi kollat på eventbranschen. Sen har vi också Renewcell som ett återvinningsföretag. Vi jobbar nära med dem för att kunna lösa utmaningar och ta bort tryck. För tryck ser de som en stor utmaning i det här, att trycken är problematisk att få bort. Och trycken gör det svårt att kunna återvinna. Så det här är ett urval, varje innovation också. Jag vet att Maria här. Så det här är några av de partner som faktiskt hjälper oss på resan. Och tar innovationen till att faktiskt kunna göra skillnad. Och sen vill jag såklart belysa vårt team också. Utan ett team så är inget möjligt. Samla människor med olika kompetens och olika erfarenheter. Det är verkligen A och O för att vi ska kunna göra det här. Inte bara att samverka företag emellan, utan det är så viktigt att ja, men vi uppmuntrar liksom, våga tänka kreativt, våga tänka innovativt för att komma fram med de här lösningarna som faktiskt ja, kan lösa de stora problemen. Och det var allt från mig. Tack för att ni ville lyssna. Stort tack för en jättefin presentation, Johanna. Jättespännande teknologi. Vi har fått en fråga och det är om ni har provat den här tekniken i digitaltrycksmaskin. Ja, vi har testat den på både screenprinter. Men vi håller också på att utvärdera transfertryck. För vi vill inte att vi ska vara begränsade i vilken typ av tryckteknologi vi kan använda, utan vi vill liksom kunna erbjuda den här metoden, tekniken till alla typer av metoder. Men det är klart, man behöver börja någonstans. Vi har sett att screentryck funkar väldigt bra på just nu. Men heat transfer är någonting vi, transfertryck är någonting vi håller på att testa. Stort tack Johanna och varmt välkomna att ställa flera frågor i chatten så besvaras de vidare där. Med det skulle jag vilja lämna över till studion i Lund för ett samtal mellan Katarina Skott och Kim Nygård, forskare på Max 4, kring materialforskning och framtidens hållbara material från skogsråvaror. Över till Lund. Så får vi passa på att hälsa välkomna till Lund då igen, färdats ner genom det digitala. Och som sagt, jag heter Katarina Skott, jobbar för Future by Lund som är en innovationsplattform som jobbar i gränslandet mellan staden, universitet, forskning, företag, ja, medborgare och olika typer av initiativ. Och faktum var att när vi satt och pratade här, Kim Nygård från Max 4, så kom vi på att vi har faktiskt nästan delvis samma jobb. Men Kim, varsågod. Hej, jo, jag är Kim Nygård. Jag jobbar på Max 4-laboratoriet i Lund som är en nationell forskningsinfrastruktur där vi tillhandahåller då olika typer av röntgenmetoder för materialkarakterisering för externa användare inom akademi och industrin.
Och nu är det så här, vi satt och pratade, jag tror att det kan vara lite grann för svårt att nästan förstå. Det är två stycken stora rymdskepp som har landat uppe i norra Lund, Max 4 och ISS. Och du jobbar på Max 4 och med en särskild del som heter Formax. Kan du beskriva det lite grann? Ja, det stämmer. Så Formax är ett initiativ som vi jobbar på tillsammans med Knut Alice Wallenbergs stiftelse, ett antal svenska universitet och ett antal svenska företag med fokus på att utveckla nya material, nya hållbara material från skogsråvaror. Mm. Ja. Och det som är lite intressant är ju liksom, om man då hänvisar till, liksom man pratar Green Deal och det här som nämndes tidigare, det är att det här är ganska gigantiska satsningar. Vi pratar om flera hundra miljoner kronor och europeiska konsortier som kommer in där. Och då finns det, som sagt, en satsning handlar om Formax, men om man skulle beskriva, vad är Max 4 lite grann mer konkret? Så väldigt, på en enkel nivå så kan vi säga att Max 4 är ett toppmodernt röntgenmikroskop. Vi har byggt upp ett antal olika röntgeninstrument som använder olika metoder. Man kan avbilda material inne i materialet. Mm. Man kan göra olika kemiska analyser. Mm. Man kan titta på strukturen på jätteliten nivå för att förstå materialen och kunna utveckla dem bättre. Mm. Och just det här är väl någonting som man ska plocka upp från vad man pratade om innan, just att material, återvinning och textil också handlar väldigt mycket om kemiska processer. Jo då. Man kan säga att processerna, hur vi processar material påverkar deras mikroskopiska struktur, som i sin tur då påverkar slutliga materialets egenskaper. Ja, så i princip kan man säga att man måste veta hur man sätter ihop saker också för att man sen ska kunna plocka isär det. Så ska vi kunna återvinna någonting så behöver vi liksom förstå hur det sattes ihop från början. Exakt. Och sen är det här med det här Formax-röret, och det är ju ganska spännande, för det har ju med skogsindustrin att göra. Och då kan man fundera på liksom varför just det här. Men vi vet ju att Sverige är ju ett skogsland. Och jag menar, vi har liksom, om man skulle sätta Sverige, så skulle man säga lika med skog. Så här har vi en råvara som vi kanske inte använder fullt ut för just det här området. Ja visst, det är slående hur mycket skog det finns i Sverige. Och det är ju en viktig del av vår ekonomi. Mm. Och det har varit det 100 år. Mm. Men man kan ju göra mycket annat förutom papper. Av pappersmassa av skog, av skogsråvaror. Mm. Och just nu finns det ett stort intresse både inom företagsvärlden och universiteten att då utveckla nya hållbara material från skogsråvaror. Ja. Och som sagt, om vi lär oss utveckla det så lär vi oss också återvinna och plocka isär. Men alltså, okej, nu har vi den stora bilden här. Men Kim, om man säger, vad gör du? Alltså, vad är din roll i den här delen? Alltså, för tillfället jobbar jag med att bygga upp det här Formax-instrumentet, leda det arbetet. Det har jag hållit på med nu i snart 4 år. Det här är ett projekt på ungefär 5 år att bygga upp. Och tanken är då att någon gång under nästa höst så ska vi vara igång så att vi kan börja bjuda in, ta in externa användare, forskare på universitet eller forskare på forskningsinstitut, forskare på inom industrin, för att använda det här instrumentet. Så man kan säga att ditt jobb är ungefär, om man nu sa att jag skulle jobba lite gränslande, så är det precis det du håller på med. Knyta ihop den här liksom specialistforskningen med industrin och nu försöka få också bygga upp det här speciella och sen kunna bjuda in alla och säga okej, nu dukar vi bordet. Välkommen in och nu ska vi börja jobba med det här. Och det kommer öppna upp ordentligt som till nästa vår, kan man säga. Ja, jag ska säga att på hösten 2022. Hösten 2022.
Det är ändå ganska nära när man tänker på att det här är ganska långa processer. Du har hållit på så länge redan nu. Jo då. Men ett år går snabbt. Ett år går snabbt, ja. Liksom bara för att göra det här ännu liksom mer konkret. Vi sitter alla, liksom, som sagt, man ska förstå. Alltså vi är ju nere på liksom de absolut minsta nivåerna här. Vad är det man kan göra? Jag förstår att det handlar om just det här med liksom att förstå material och processer. Om vi tänker på ved som ett exempel då. Det är vad vi brukar kalla ett hierarkiskt material. Det består av struktur på många olika längdskalor. Och för att förstå det här materialet och hur det fungerar så måste du förstå den här strukturen på alla de här längdskalorna. Mm. Så ved då till exempel är byggt av biopolymerer som cellulosa. Mm. Som då bildar strukturer på längre längdskalor. Fibrillerna bildar då ordnade strukturer i en matris av andra biopolymerer. Det här bildar byggstenarna för cellväggarna, som då är byggstenar för cellstrukturerna och så vidare. Mm. Och de här hänger ihop, som vi vill förstå egenskaperna hos ett sånt här material. Så då måste vi förstå strukturen på alla de här olika längdskalorna och hur de samverkar med varandra. Mm. Då får man säga det här med att man ska förstå strukturen och materialet. Så kan man förstå, alltså, om man bara skulle prata om tyg, vi pratar kläder, så förstår man ju att det finns olika funktioner, material reagerar på olika sätt. Liksom. Så om vi tar det som exempel, vad innebär det om du då lär dig mera om strukturen? Vad kan man göra med den kunskapen då? Liksom? Ett konkret exempel om vi tänker då på textilfibrer. De är uppbyggda på samma sätt av fibriller. Det finns mikroskopiska håligheter i fibrerna. Då. Den här strukturen beror på hur fibrerna har processerats, men också hur den processeras under användning. Så vi tvättar tyget så ändras strukturen hos de här håligheterna. Det kan leda då till fibrillering av tyget. Mm. Så att tyget känns på ett annat sätt. Ja, så att man skulle kunna göra liksom hållbarare tyger. Man kan förstå kanske hur man kan blanda olika material, kanske då återvunnet material med nytt. Också jag tänker liksom, vi har tvätt, vi har färgning, vi har då precis som olika tryck, sätt att trycka. Allt det här handlar ju egentligen om att lägga ihop olika material för att skapa saker. Så det är liksom här i det här man kan förstå hur det funkar. Mm. Alltså, jag är ju så här, jag gillar ju att försöka förstå. Och jag tror de andra, liksom, vad är det man kan göra? Vi har ett fantastiskt exempel. Alltså, okay. Om vi försöker, liksom, vad kan vi se? Jag har sett bilder på nya material som man har jobbat med som är både genomskinliga, som man kan göra som tyg, eller som leder el. På bild så har vi försökt visa att man kan liksom börja bygga helt nya saker. Cykelhjälmar eller inredning i bilar. Vi använder ju fiber och textil överallt i förpackningar och sånt här. Har du några andra sådana konkreta exempel? Ja, liksom, jag tycker det är alltid slående hur mycket idéer folk har som jobbar med de här och vad man kan utveckla. Om vi ska ta då exempel på konkreta exempel vad man jobbar med i universitetsvärlden, så kan man modifiera ved på liksom nanoskopisk skala, så liksom miljondels millimeter, och göra ved genomskinligt eller elektriskt ledande, magnetiskt. Det är nästan svårt att tänka sig att vi skulle kunna göra trä genomskinligt. Mm. Men å andra sidan, det är ju lite coolt också att kunna tänka att det faktiskt går om man vet hur man gör. Mm. Ja visst, och det kan man göra idag. Mm. Det här exemplet med cykeln tycker jag är kul, att man kan göra en cykel med 100% av ved. Och det här liksom, det skummet har man då brutit ner veden i nanopartiklar och då byggt upp ett skummande. Ja. Så då har man egentligen gjort en helt återvinningsbar cykelhjälm. Mm. Men som sagt, nu, och det här var väl egentligen det du sa, att om man ställer frågan och när man börjar prata tillsammans så händer det ju lite andra grejer. Och det var väl liksom här som också så att säga, ditt arbete har kommit i en fas när man säger okej, det kanske är dags att samlas tillsammans och fundera på vad är det vi skulle kunna
kunna göra om vi ser de här möjligheterna. Liksom. Om vi kan, jag skulle behöva lösa det här, eller jag tycker det här skulle vara intressant, eller jag behöver det här. Och sen, liksom, alltså det är svårt att förstå nanostrukturer, men om de som kan det sitter ihop med andra så kanske vi kan få till någonting. Så vad drömmer du om nu? Vad ska hända när vi öppnar den här möjligheten? Ja, jag hoppas ju att vi kan bidra till en mer hållbar framtid. Att vi kan ersätta material som vi nu använder fossila olja till som råmaterial. Eller att vi kan återvinna textiler mer effektivt. Mm. Och det är ju en helt fantastisk sak, liksom just det här. Plocka isär, sätta ihop, göra nytt. Nu är det ju inte så lätt förstås att liksom ta till sig de här metoderna vi erbjuder. Och många företag samarbetar då med akademiska grupper för att kunna utnyttja sådana tekniker vi erbjuder. Men vi jobbar också på liksom andra ingångssätt. Ja. Ett exempel är då att vi har fått finansiering tillsammans med akademiska partners för att bygga upp något som kallas en industriportal. Mm. Där ett företag då kan komma med ett problem. Nej, vi är intresserade av att förbättra den process, liksom kemisk återvinning av textiler som vi jobbar med. Mm. Vi vill förstå det bättre för att göra det mer effektivt, att få ett bättre slutresultat. Så det innebär att just nu har ni inte bara riggat anläggningen, ni har också riggat upp en möjlighet att titta på ett särskilt material med ett särskilt fokus. Ni har gjort en liten matchmaking-portal och ni har också fixat fram lite pengar för att ta de första stegen. Ja. Jag tycker det här är helt fantastiskt. Jag skulle ju, om inte annat, om det inte finns en kö redan, så skulle jag ju uppmana alla som lyssnar på det här att kanske höra av sig till Kim och ställa sig i kön och säga, om inte bara så här, ta ett fikamöte, en kopp kaffe och säga vad gör vi när vi öppnar? För det här tar ju tid. Och jag lyssnade också på lite grann kring alla andra initiativ som kommer, så att det är väl en uppmaning att... Absolut, det är bara att kontakta mig. Och som sagt, sådana här idéer behöver lite tid. Man behöver bolla dem lite fram och tillbaka. Så jag tänker vi stannar väl lite grann där med, om inte annat, ett väldigt hands-on erbjudande om att är ni intresserade av lite action och få lite hjälp, så har vi faktiskt en möjlighet här nu. Och då är vi på väg in vidare till vår nästa programpunkt. Och då är det så smidigt så här, så att jag ska faktiskt bjuda in ännu en person. Och för enkelhetens skull så heter vi faktiskt båda Katarina. Kanske bara en tillfällighet. Katarina Rolfsdotter kommer leda panelen och har ju en väldigt, väldigt lång erfarenhet och engagemang just i frågor som pratar om hållbarhet. Och hon kommer direkt från ett annat sammanhang. Kom in, Katarina. Hej, Katarina. Precis. Hej allesammans. Ja. Du kom precis från ett annat sammanhang och där har ni också pratat samarbete med forskning. Det har vi gjort. Ja. Jag är också en representant från Max 4 i min lilla soffhörna precis för någon timme sedan. Du ser, det är så här vi ska göra. Vi ska jobba tillsammans. Mm. Jag lämnar över till dig och säger tack och återseende. Tack så mycket, Katarina. Vad härligt att vara här. Jag heter som sagt Katarina Rolfsdotter Jansson och jag har intresserat mig för och skrivit om hållbart mode sedan början av 90-talet faktiskt. Där jag bodde i New York och skrev hem till Sverige om mode med ett ganska tidigt hållbarhetsfokus på den tiden. Och fördjupat mig, skrivit mycket om det sedan dess. Så det är kul att vara här idag. Jag tänkte vi skulle inleda med lite hårda fakta från Naturvårdsverket. Och det är ju så att vi i Sverige konsumerar ungefär 14 kilo textilier om året. Och 10 kilo av dem är kläder. Och vi vet också att vi slänger en väldigt stor del av de här kläderna. Vi använder inte dem speciellt många gånger. Vi vet också att 5-10% av de globala klimatutsläppen kommer från textilbranschen. Så där har vi en stor möjlighet att faktiskt påverka genom att sätta till mer cirkulära system, till exempel.
Vi vet att 90% av alla klimatutsläppen i textilbranschen härrör från ny produktion. Och här är det spännande saker som händer med produktionsansvar till exempel, som vi har pratat om tidigare idag, och många intressanta talare har kommit här i före mig på den här dagen som har pratat om just möjligheten att skapa mer cirkulära modeller helt enkelt. Vi behöver tänka nytt, vi behöver hjälpas åt att lägga det här pusslet. För att fortsatt vill vi ju ha snygga kläder, härliga textilier, vi ska bara se till att vi gör det så hållbart som möjligt, eller hur? Så här hos mig, inte hos mig, men i min Zoom-rutor-nätverk alldeles strax så kommer det ett gäng personer som är väldigt duktiga på de här frågorna. Så nu är det mitt stora nöje att presentera Therese Fällman som kommer från Lunds renhållning. Välkommen Therese, och du kommer alldeles strax att bli hållbarhetsdirektör i Lunds kommun, vet jag. Grattis. Och vi har också med oss Maria Ström från Vargön Innovation. Vi har Erik Persson från IVL och Cecilia Tall från TK och Birgitta Losman från Science Park Borås. Välkomna allesammans. Så, jag tänkte inleda med att be er börja berätta kort med några meningar hur ni jobbar med textilier och framförallt såklart med textilier kopplat till hållbarhet. Så vi börjar med Birgitta Losman. Vill du ge oss några meningar om din ingrepps, vilken roll du kommer från i det här arbetet? Många känner såklart till vad du gör, men vi kan ändå lyfta lite grann extra. Varsågod, ja. Birgitta. Tack så mycket för möjligheten att vara här. Jag utredde det svenska producentansvaret för textil 2020 på uppdrag av regeringen och lämnade den utredningen då i december. Till vardags arbetar jag på Science Park Borås vid högskolan i Borås, och då jobbar jag med hållbar konsumtion och frågor kring hållbarhet, särskilt när det gäller policyfrågor som påverkar hållbar produktion och konsumtion. Tack så mycket Birgitta, och vilket roligt jobb du har för övrigt. Det är fantastiskt roligt. Mm. Vi går vidare till Maria från Vargön Innovation. Maria, berätta för de som inte vet och lägg på lite så vi får lite fördjupning. Vad gör du? Ja, vi på Vargön Innovation, vi jobbar med olika innovationsprojekt som har med hållbara material att göra, men väldigt mycket också med textil. Och bakom mig så ser ni byggnaden där vi finns, och här inne så finns det en pilotanläggning för textilsortering. Och vi jobbar väldigt brett med textilsortering, det vill säga både för återvinning där vi har liknande teknik som Ziptex, men i mindre skala. Och sen har vi också återbrukssortering och så vidare. Så vi jobbar med väldigt många olika sorteringstekniker för att kunna leverera teknik och kunskap till de kommande sorteringsanläggningarna som kommer behövas. Sen har vi ytterligare ett ben, och det är väldigt viktigt i de här frågorna. Vi jobbar mycket med entreprenörer och företag som faktiskt kan göra nya affärer på detta. Lite kopplat också till vad Cecilia pratade om i början av det här seminariet. Så entreprenörsfokus, vad kan vi göra av de här textila materialen och textilsortering i pilotskala? Det är det vi jobbar med på varje gång. Tack Maria, så spännande jobb du också har för övrigt. Det har ni ju alla. Erik Persson, IVL, berätta hur du förhåller dig till de här frågorna. Tjena, tjena. Jag är ju materialvetare från början. Jag jobbade, som jag sa, många år på RISE med ren teknikutveckling. Först kring cellulosa-baserad textil och sen med textilåtervinning. Och nu är jag på IVL sedan ett par månader. Men som jag sa så frågan börjar mer och mer handla om systemfrågor, så att jag har dratt mig mer och mer mot det. Jag jobbade ett tag med RFID-projektet som Sofie presenterade. Och har också börjat intressera mig för konsumtionsfrågor och sådana saker. Så att jag försöker jobba så brett som möjligt. Jag jobbar också i Biolyftet-satsningen från Bioinnovation, där vi hjälper företag att byta fossila material till återvunna eller biobaserade. Mm. Tack så mycket Erik. Och nu vänder jag mig till Therese Fällman som ju är härifrån Lund men inte med oss i studion och förklarar jag själv. Therese, vill du berätta lite grann om hur du arbetar med de här frågorna? Vi är ju i återvinningsbranschen. Jag är ju renhållningsdirektör. Det betyder att jag har ett gäng 100 drygt sopgubbar anställda hos mig. Och vi får ju se det här mellanledet. Från det att konsumenterna har använt färdigt sin produkt till att det går till någon typ av återvinning. Och en av utmaningarna har vi ju haft allihopa väldigt länge med textilier. Idag hamnar de i restavfallet och bränns, vilket är jätteonödigt. Så vi ser jättemycket fram emot att hitta en bättre lösning för textilierna.
Tack så mycket, det gör vi alla verkligen, och det finns ju så många spännande saker på gång som vi har hört tidigare under dagen. Cecilia Tall från TK, varsågod. Tack så jättemycket. Nej, men TK, vi är ju en organisation som befinner oss någon slags mitt emellan forskningen och företagarna. Vi gör ju faktiskt ingenting själva, men vi jobbar ju framförallt med inom forskningen och stötta forskning och det, med pengar helt enkelt, och också att bidra med kunskap, det vi kan, men också rådgivning, och vi är ju en påverkansorganisation som tittar på framtidens lagstiftning och försöker hjälpa våra företag med det. Och där är det ju också otroligt viktigt att vi ser till så att den svenska textilindustrin och modeindustrin blir liksom vinnarna i det här, att vi ser till så att våra företag har kraft att växa på ett hållbart sätt. Så att det är ju en av våra stora utmaningar och förhoppningar inför framtiden. Tack så mycket, Cecilia. Jag börjar med mina frågor till dig, Cecilia. Du är ju representant för industrin i det här sammanhanget, kan man säga. Och hur ser du utifrån din roll på ert behov och också intresse av att använda återvunnet material, textilt material? Jag skulle säga att det är väldigt, väldigt stort. Jag menar, behovet... Vi tittar ju också, vi siktar på 2030, vi kanske också siktar på att man ska försöka använda kläderna längre. Det tror jag väldigt många företag jobbar med idag. Och då får man ju också titta på hållbara och bra material för det här. Sen är ju materialfrågan ändå sekundär till att vi också håller på att lösa våra utmaningar inom produktion. Det måste jag nog ändå lyfta fram. Men det här hör ju ihop. Om vi inte kan cirkulera materialen på det sättet som vi önskar, så kommer vi att producera stora avfallsberg, och det är ju ingenting som industrin vill. Så att det här är en av våra toppfrågor, och vi jobbar också väldigt mycket med forskning inom det för att liksom se till så att både inflödet av nytt material kanske blir mindre till avfallsledet, men också så att det som vi faktiskt har under år producerat, att vi kan ta hand om det på ett bra och hållbart sätt. Tack, Cecilia. Om man tittar på vad ni skulle behöva för att öka takten, skruva upp tempot på omställningsprocessen, vad skulle det vara? Får man säga jättestora medel från EU? Absolut. Men gärna från regioner också, både Skåneregionen som vi har representerat här. Västra Götalandsregionen är ju duktiga på faktiskt att skjuta till pengar. Men det pågår ju väldigt mycket arbete inom Green Deal. Men där förväntas också de regioner man verkar i motfinansiera. Och det här är ju inte, tyvärr räcker det ju inte med någon miljon eller två, utan det är betydande belopp. Och det gör ju att vi skulle kunna skriva upp takten. Men det är ju också så att företagen måste vara beredda att prova de här fibrerna. Vi behöver kanske testbädda för att göra det lite storskaligare. Men också att konsumenten helt enkelt faktiskt måste börja välja rätt. Vi har ett enormt inflöde av helt okontrollerade produkter ifrån framförallt Kina, där konsumenten väljer att köpa det absolut billigaste som finns på marknaden. Och det där måste man ju också inse, att det där kan inte heller vara ett hållbart sätt. Det hjälper inte om svensk industri försöker sköta sig om vi väljer andra vägar att köpa våra textila produkter. Så det är lite ett samspel. Vi ska leverera bra och hållbara produkter, men man ska också ha en konsument som förstår att man betalar kanske lite grann för någon slags hållbarhet och leveranssäkerhet. Mm. Billigt är ju regeldyrt någon annanstans, eller hur? Eller i förlängningen. Så är det ju. Det är ju tyvärr då så att det finns inga fynd. Mm. Det gäller i alla områden, tror jag. Tack, Cecilia. Birgitta Lossman, du har ju, som du nämnde och som alla vet, utrett producentansvaret. Kan du ge oss en liten lägesrapport här? Tack. Ja, det önskar jag att jag kunde, men som utredare så lämnade jag mitt förslag i december. Och då var ju tanken att vi hade ju jättetuff tidplan i utredningen, det vet ni. Vi fick inte förlängt, ligger i januariöverenskommelsen, så det var ju därför. Och vi gjorde som vi var tillsagda med någon slags rekordfart. Så 1 januari 2022 var ju tanken att den här lagstiftningen ska kunna träda i kraft med fullt genomförbarhet 2024, och då skulle vi då ligga lite före från svensk sida inför EUs krav på textilutsortering och kunna dra nytta av det, och våra företag med Cecilia och andra i spetsen skulle ju kunna få möjlighet att anpassa sig i, inte lugn och ro, det ska jag inte säga, för det är en tuff tidplan för alla, men ändå med någon slags rimlighet. Nu vet vi ju faktiskt inte riktigt, för nu är frågan under beredning i regeringskansliet, så där vet jag tyvärr inte mer än ni, mer än att jag har sagt att jag kan hjälpa till såklart om det finns förståelsefrågor, och jag har sträckt mig till att puffa så mycket och säga att nu när industrin står redo här, liksom tappa inte momentum utan kör på liksom. Men jag vet faktiskt inte hur beredningen går. Nej, vi får helt enkelt vänta och med spänning
framöver och se vad som kommer ut. Och kommer fram vilket beslut vi slutligen landar i. Tack så mycket, Birgitta. Therese, utifrån din roll som renhållningsdirektör, hur ser du på producentansvaret när det gäller textil och hur det kan påverka er bransch? Men jag tänker att det är jätteviktigt att tänka systemperspektivet, precis som Erik var inne på. Det är ju inte frågan om bara producenter av textilier och liksom så, utan det är en hel kedja. Och det jag tror, eller det jag tycker är viktigt att vi har med oss, det är att minska transporterna i producentansvaret. Jag som jobbar just med de här transporterna ser att de ökar hela tiden. Och vi kan inte återvinna textilier på bekostnad av transporterna. Jag tror att ni förstår hur jag menar. Så transportfrågan tänker jag är superviktig i producentansvaret. Och vad tänker du mer specifikt då, Therese? Hur skulle man kunna se till att vi inte får ökade transporter? Ja, men ett sätt som skulle möjliggöra för mig att inte få mera jobb och mera transporter, det är ju att jag kan lämna mina förbrukade textilier till där jag köper nya, precis som vi har i övrigt producentansvar. Det vill säga att konsumenten inte behöver ha mig som mellanhand för återbruk och återvinning av material. Tack så mycket för det inspelet. Erik, tidigare i en liten soffhörna så pratades det väldigt spännande om forskning. Och om man tittar på ditt perspektiv, vad krävs för att skala upp forskningen kring de här frågorna? Men det är ju, nu kommer vi tillbaka till det här med systemlösningar och samhällsfrågor igen. Tekniken finns där ganska väl. Folk på universitet och institut är väldigt bra på att hitta på tekniska lösningar. Sen är det ju så att Cecilia nämnde pengar. Jag kan väl... Ja, pengar och liksom incitament. Vi behöver hitta sätt att få det här att kunna konkurrera med väldigt billig nyråvara. Det är väldigt billigt och väldigt enkelt att köpa fossilbaserad polyester. Och det är fortfarande besvärligt och dyrt med återvinning. Det är svårt att sortera, även om vi nu har sagt hur lätt det är med maskiner. Så att det handlar om att hitta sätt att göra verklighet av idéerna som redan finns där. Och sen handlar det om liksom regelverk. Nu har vi pratat om producentansvar som ska ställa krav på att hantera, att bli cirkulär. Men det finns också saker som regler för hur man måste redovisa ett innehåll i en textil. Om vi ska vara 100% cirkulära samtidigt som vi ska vara 100% giftfria och ha stenkoll på alla material. Ja, där finns det finns en motsättning där som vi måste som samhälle komma överens om. Hur ska det här egentligen funka? Någon slags trade-off som konsumenten också måste vara medveten om vilket val de gör, såklart. Utifrån mitt perspektiv som har följt egenskap av journalist, som har följt den här diskussionen sedan början av 90-talet, och där det var väldigt få val som hade någon form av märkning eller dialog med konsumenten, så har det ju skett oerhörda framsteg, får man ju säga. I ökad medvetenhet från konsument, men också i producentledet, märkningar etc. etc. Men det här, jag förstår vad du menar, det kommer att vara en trade-off någonstans längs med linjen här. Maria, vad krävs för att vi ska öka takten på innovationen då? Många har varit inne på det här med systemtänket, och jag tänker också för att öka takten på innovation, så för mig så poppar två saker upp, och det är öppna testbäddar och nätverk. Om man ska komma till en innovation så behöver man innovatörer, entreprenörer, företagare som ser och tänker nytt. Och var ska de vända sig? Hur ska man hitta de här sammanhangen? Och givet att det här är en råvara som vi har pratat om nu, om vi ska använda textil som en ny råvara i någonting, så finns inte den här att bara beställa på nätet med en spes, utan det här är mer komplicerat. Så att nätverken behövs ju både för entreprenörerna, men också för offentliga aktörer, akademi, universitet och Science Park. Vargen är ju en del av en Science Park i Västsverige, en av sex. Så nätverken är otroligt viktiga för att man ska komma framåt och kunna lotsa de här idéerna och entreprenörerna och företag som kommer in. I varje så jobbar vi ungefär med 100-120 olika aktörer, varav ett 20-tal småföretag. Vivida är ju ett jättebra exempel, Johanna Nisse med hennes kollegor.
superspännande. Men de behöver ju också finna sitt nätverk och ett sammanhang och koppla samman med andra idésprutor så att säga, som vill testa och utveckla. Så att det ska kunna finnas öppna miljöer, öppna testbäddar där man kan komma och testa sina idéer och också utveckla sin kompetens, knyta nya kontakter. Någon behöver en råvara, man kan dela utrustning och så vidare. Så att öppna testbäddar tror jag är en av nycklarna och de här nätverken. Och att det här är inget ensam jobb, det finns ingen silverbullet på detta. Och Maria, finns det någon annan bransch man kan kika på här och dra lärdom av där man varit framgångsrik just med den här öppenheten och samarbetet? Jag tror väl snarare att det finns att vi behöver vara branschöverskridande i hur vi samverkar. Ett projekt som Vargön driver tillsammans med ett utvecklingsbolag i Varberg som heter The Loop Factory och Teco, Tech-initiativet, där har vi sammanfört fordonsindustrin, möbelindustri, konfektion och så vidare för att se textil används i så många olika applikationer och hur kan vi i de här gemensamma projekten se att ja, men någonting i möbelbranschen kan vara en råvara för fordon och så vidare. Jättespännande var det att höra om Ludvig Svensson och Louise där om deras utveckling. Men här finns ju massor av sådana här idéer som man behöver ta vidare och då behöver man göra det i samverkan. Så det är en nyckel i det här. Nu tänker jag spontant på Marilius, det får mig ju Marilius Helgens rosa puff som har gjort av kasserade innerslangar till eller airbags helt enkelt som fick ett massa pris. Det finns ju mycket korsbefruktning där som kan göra såklart. Ja. Men det där är ju också en kommentar med vad Erik sa, det här med att det blir dyrare. För det ser vi också, det finns otroligt mycket initiativ med upcycling och annat. Men det blir ju dyrare och vi konsumenter har ibland en förkärlek till att tänka att någonting är återbrukat, då ska det vara billigare. Mm. Men det går liksom inte ihop med affärsmodellerna. Nej, för det finns en designaspekt också som bör och definitivt adderar kostnad. Ju. Jag vänder mig till er alla så får den som är mest på hugget svara först helt enkelt. Jag går återvänd lite grann till konsumentperspektivet. Vad krävs för att vi ska få lite mer upplysta, lite mer utbildade konsumenter i de här frågeställningarna? Vem vill? Jag kan börja. Absolut. Men jag tror att man måste komma ihåg att det här med att inte slänga textil i restavfallet som nämndes här tidigare, jag tror att Therese som nämnde det är en aktiv hållbarhetshandling av konsumenten att inte slänga sitt plagg i restavfallet. Och man tappar ju lätt bort det och det märker man lite även idag när vi pratar mycket i andra delar av kedjorna och så glömmer man lätt konsumentperspektivet. Och det är ju mycket därför som vi jobbar särskilt med det vid Science Park Borås för att här behövs det mer kunskap och vi behöver förstå de drivkrafterna som konsumenter har både när man är ohållbar och hållbar och vilka drivkrafter inom hållbarhet som finns. Och det är ju kopplat ju till beteendevetenskap och andra viktiga frågor hur vi människor funkar. Och det nämndes ju också här att man behöver flera olika möjligheter som konsument och det var också så vi konstruerade producentansvaret med stor möjlighet att lämna på olika håll och där man ändå är just för att hålla ner transporterna och så vidare. Att det är jätteviktigt. Sen kan man ju jobba på olika sätt i övrigt. Vi har ju en del projekt till exempel Effect Movement som säkert många av er känner till där man kan faktiskt jobba med att förändra, inspirera beteenden och det löser ju inte frågan kanske ensamt men kan ändå vara en viktig del och att inte tappa bort konsumentperspektivet. Tack så mycket. Vi lever ju också i en marknadsekonomi så vi kan ju inte planekonomiskt liksom planera hur människor ska agera utan vi måste respektera att människor är olika. Det måste ju vara enkelt. Du har ju helt rätt Birgitta men vi måste ju göra det här väldigt enkelt för konsumenterna också. Det är ju trots vad vi tycker så är det ju väldigt liten del av befolkningen som är intresserad av cirkulära affärsmodeller och textilåtervinning. De flesta bryr sig inte om det. Vill ha billiga kläder, alla använder kläder. Det måste vara lika enkelt som att panta en ölburk eller lämna tillbaka en glödlampa. Det är folkbildning som krävs helt enkelt. Ja, till en viss gräns. Jag tycker inte man kan lägga för mycket krav på konsumenterna faktiskt. Det är till stor del vårt och industrins ansvar att komma med hållbara lösningar som är enkla att konsumera och inte för dyra.
Men när jag, lägger till så kan jag väl hålla med Erik där. Att liksom, det är ju också det att vi kanske måste återinföra någon slags känsla för den textila produkten och dess värde. Förr i tiden så liksom, köpte man inte en paljettopp för 79 kronor och tänkte att jag använder den en gång och sen slänger den. Mm. Då lagade man kläder och så kan vi faktiskt ha idag också. Man måste liksom tänka att om man köper en dyr kappa så har den andrahandsvärde. När jag har tröttnat på den kan jag sälja den vidare. Det där måste man också ta med i liksom tankesättet, att vi måste ändra från någon slags engångs eller kanske väldigt få gånger användningsprodukt till att det är ett stort värde. Det är en ganska komplicerad process, men textil har ju blivit så billigt så man tror ju liksom nästan att det är som en plastpåse. Liksom. Mm. Ja, det är en obehaglig utveckling kan man väl lugnt säga. Men det finns klart ljus i mörkret. Vi tar ett svar till och sen går jag till nästa fråga. Varsågod. Jag tänkte också att man kan utnyttja skolan som plattform. Det här gamla slöjdämnet kanske skulle heta hållbarhet. Alltså hur jobbar vi med material? Hur lär man från tidig ålder barn att förstå att textil och andra material är värdefulla och ingenting som man slit och slänger med? Så det är underbar idé. Ett sätt att jobba. Mm. Om vi går tillbaka lite grann, vi har pratat samarbeten förut, men om jag ställer frågan till er öppet här. Vilka samarbeten skulle ni vilja se stärkas i det här sammanhanget? Det man kan se ganska mycket är ju att det, nu när textil är i ropet, alla vet att det måste göras, det står på listan över mest klimatbelastande branscher och så vidare, och så kommer producentansvaret och all EU policy making samtidigt. Då vaknar väldigt många nya aktörer, särskilt på statliga sidan, och vänder sig till oss i Borås och säger nu ska vi ta tag i textilfrågan. Mm. Och det är ju jätteroligt, men, och det ska man absolut inte raljera med, men jag tänker att en väldigt viktig sak är nog att stärka, jag tror Erik var inne på det ibland, så det finns väldigt mycket kunskap, stärka det som finns och kolla vad är det som fattas och så gör man det. Och där behöver liksom staten gå in, alltså, så att man är lite... systemperspektivet här är rätt viktigt. Inte att vi kan planera allting i detalj hur det ska gå till, men att man ser vad är det som fattas och så gör man det då. Mm. Så man inte uppfinner liksom 30 nya initiativ för att frågan blir i ropet. För det är ju lite, ni som känner mig vet att jag har en bakgrund inom politiken tidigare i mitt liv. Och det är ju lite så det kan bli när en fråga liksom blir aktiv. Men där är det viktigt att man liksom gör rätt grejer då, så att Sverige kan ligga i framkant, så att inte andra springer om oss medan vi liksom håller på med nya grejer och inte stärker det som är. Det tror jag är jätteviktigt alltså. Tack så mycket. Vi tar ett inspel till på den frågan. Vilka samarbeten vill vi se och hur kan vi stärka dem? Någon mer som vill tycka? Jag tänker på digitalisering. TextIT är ett jättespännande och otroligt viktigt projekt. Vi jobbar tillsammans med RISE i en projekt. Det är just nu som handlar om AI och återbrukssortering. Och det finns ju helt oanade möjligheter med digitalisering. Men där är det ju en utmaning då att vi inom textilsidan kan ju inte digitalisering och AI på det sättet, och vi måste börja prata med varandra nu så att vi förstår vilka möjligheter som finns. Men det skulle vara jättespännande att stärka upp det samarbetet just med att dra riktigt bra hävstång från digitaliseringsfrågan. Spännande. Vad gäller politik, om ni får önska någonting från EU, från regeringen, styrmedel, strategier som skulle få vara liksom riktigt skynda på den här omställningen. Vad skulle det vara? Så det här med materialåtervinning är viktigt. Att man differentierar synen på materialåtervinning. Vi gjorde det i producentansvarsutredningen. Vi introducerade remake som begrepp i svensk lagstiftning. Det skulle vara bra om man kunde enas gemensamt kanske på EU-nivå om vad det är. Och att, då kan man ju koppla på om man vill då, lättnader och i form av momsfrågor och annat om man skulle vilja det, apropå lönsamhet och pris och så. Men också att man inte fastnar i att materialåtervinning bara är en stor klump, utan man ser att det kan vara lägga textil under väg och det kan vara remake och mycket. Och där, det är klart att avfallshierarkin gäller, men i praktiken så klumpas det allt för ofta ihop. Det skulle vara bra om man liksom är lite noga där så att vi kommer uppåt med mindre förluster. Hoppas vi har EU-parlamentariker att lyssna på det här. Till så går vi till en sista fråga. Jag får väl ta det, jag som är EU-vän det här. Nej, men alltså det krävs ju också ganska snabbt att man
drar ner ordentligt med definitioner. Man ser till så att, jag menar, bara i producentansvaret så har vi ingen gemensam definition om vilken textil som ska samlas in. Det hade ju varit ganska bra om man tittar från exportindustrins i alla fall åsikter. Men också så att det här kan vi liksom inte vänta på i 5 eller 10 år att få de här sakerna på plats. Men också hela biten kring transparens och det som Erik nämnde. Man kanske inte måste veta 100% innehåll i allting. Det kommer att göra en oerhörd begränsning i det som kan återanvändas och hur man kan återanvända saker. Det vi kan se idag när man gör liksom kemiska studier på insamlad textil är att det är ingen stor fara för varken hälsa eller miljö med de material som samlas in, och de kan ju vara ganska gamla, de som är återvunna idag. Så att där måste man titta lite mer på kanske ett risk- och faroperspektiv än att ha 100% transparens, för då kommer det bli omöjligt att återvinna det mesta materialet. Tack. Den sista frågan handlar om Sveriges roll. Har vi en ledartröja på oss i det här? Har vi det inte? Vad krävs för att vi ska verkligen återta vår position? Kanske som, om man tittar lite längre tillbaka, så där vi verkligen var framstående, riktigt, riktigt framstående i den textila världen. Har vi ledartröjan utifrån ett hållbarhetsperspektiv? Eller vad krävs för att vi ska kunna dra den på oss? Jag skulle säga att vi har det faktiskt. Jag tyckte vi märkte det i hela producentansvarsutredningen att väldigt många europeiska länder och många aktörer där ute vände sig och fundera, vad gör alltså världens chans att gå före och vara först, men också få till en harmonisering där det är möjligt i EU-systemet och lösa frågor ihop samtidigt som vi går lite före. Så jag skulle säga att världens möjlighet, det kommer inte hända av sig självt. Nej. Det kommer att krävas att vi gör de här strategiskt rätta satsningarna och hjälps åt att berätta för regeringskansliet vad det är som behöver göras från offentlig sida. Håller ni gärna med? Ja, jag kan bara hålla med. Vi ligger fortfarande i framkant. Det är ju därför vi har Renewcell och Södra som skalar upp storskalig återvinning. Det är ingen slump att Ziptex-maskinen som jag pratade om står i Sverige och att RFID-initiativet drivs från Sverige. Vi har ju inte så mycket produktion, men vi har starka varumärken som är globala. De ska vi också utnyttja, och de kan få lite dåligt rykte om sig ibland. De har ju sina affärsmodeller, men de gör faktiskt också väldigt mycket. Särskilt om man tittar jämfört med sina konkurrenter i sina segment. Så ja, vi är ganska bra. Vi har duktig befolkning som ändå... Som jag sa, om det inte är för komplicerat och för dyrt så vill vi göra rätt. Vi börjar till och med bli rätt bra på att konsumera begagnat textil från Tradera eller Sellpy eller så. Strålande. Då önskar jag er varmt lycka till med ett viktigt arbete och stort tack för att ni var med i den här panelen idag. Och tack till alla som har lyssnat på det här panelsamtalet. Hej då från mig. Tack. Ska jag vara kvar? Ja, jag ber dig vara kvar. Vi ska ju, fick ju lite uppdrag här. Jag tänkte att det är mycket roligare att dela det här med någon. Okay. En liten sån här tanke man tar med sig från dagen. Mm. Så då kan man ju få passa på. Och jag har ju suttit och lyssnat på allt det här som har sagts innan. Och nu har jag lyssnat på dig. Men sådär, du som håller på med det hela. Vad tar du med dig när du hör det här? Vad är det som... Alltså, det är så tydligt när man lyssnar på de här experterna och ser liksom det som har varit tidigare i programmet. Att vi behöver ju ha styrmedel. Vi måste göra det lätt att göra rätt. Mm. För annars så kommer vi inte riktigt fram tillräckligt snabbt. Det är väl det som är den starkaste känslan. När känslan av att otålighet, liksom, politiken, sätt fart, skruva på rätt rattar så att det blir lätt för en vem som helst som kanske inte riktigt begriper varför, men som gör rätt ändå. Mm. Det är väl det jag känner starkast. Ja. Alltså, en fundering som jag får när jag lyssnar på det här och man hör, det är liksom att vi är så många. Mm. Och att vi är i så olika storlek. Vi har liksom, det är startups och det är EU och det är alla de här nivåerna. Mm. Och då blir min tanke så här, hur, alltså det är mycket crossover. Hur flyttar man råvara som är liksom skräp på ett ställe till en värdefull sak? Det som det här, jag känner känslan av att det är en rörelse, en movement. Mm. Och då är min fråga, hur stöttar man en rörelse? Mm. Inte en industri, utan ett myller. Mm. Så det är också en sån här fråga, för det handlar egentligen om att vi alla behöver ta ett steg, var och en på sitt ställe. Så att det är snarare liksom många saker som flyttar sig framåt. Och det har helt klart hänt fantastiskt mycket sedan jag började intressera mig för de här frågorna. Det är svindlande. Mm. Det här med vi pratar politik och så här, så det känns som att
Där finns ju ett jobb som ska göras. Mm. Industrin har ett jobb som ska göras. Forskarna är där. Våra organisationer är på plats. Jag saknar... Sorry. Alltså, förlåt, missförstå mig. Vi har de bästa historierna i världen. Men vi är ganska små var och en. Och vi berättar inte vår historia. Mm. Alltså, det, möjligheten, the best story never told. Jo, var och en berättar bra, men hur berättar vi tillsammans? Mm. Jag, liksom... Nej, men jag gillar det angreppssättet, för att det är ju så, vi vet att all hållbar utveckling förflyttas genom att man följer andras beteende och blir inspirerad av dem. Och för att kunna bli det så måste ju folk dela sina stories. Ja. Mm. Och så måste man ju liksom vara överens om att man inte är överens alltid. Mm. Kanske också. I gnisslet så kommer man oftast lite framåt också. Jo, för jag menar, det är ju uppenbart så liksom, att man måste ha liksom staden med sig. Där har vi vissa funktioner. Du måste ha regioner med dig. Du måste ha liksom regeringen och EU-parlamentet. Mm. Och forskarna och alla startups och industrin med sig. Mm. Om någon hittar... Alltså jag bara tänkte, om vi skulle kunna berätta det, då skulle Sverige kunna bli bäst. Vi behöver en storytelling silver bullet ungefär. Ja, eller att vi också börjar berätta om varandra. Det kan ju också vara ett sätt. Att vi berättar hur fantastiskt bra alla... Och det kan vara en storytelling silver bullet. Istället för att jag berättar om hur bra jag är, så berättar jag hur bra du är. Och på så vis så kan vi hjälpa varandra fram. Jag tror det är kanske liksom en sån... Men det är viktigt att lyfta och prata om det som sker. Absolut, för att det är enda sättet att verkligen röra sig. Det är att man blir sugen på att vara med i en framåtrörelse. Mm. För vem vill inte vara med om något bra? Nej, det vill alla. Jag tror, nästan alla i alla fall. Ja. Mm. Nej, men jag tror faktiskt, om man går och frågar någon så här. Vill du göra något bra? Eller vill du göra något dåligt? Mm. Så tror jag liksom 99% säger, jag vill nog helst göra något bra. Mm. Och det kanske också, det är där vi får med oss konsumenten. Därför man faktiskt får, alltså det jag gör spelar roll. Och så. Mm. Så är det absolut. Ja. Lite korta reflektioner bara från att följt en fantastiskt innehåll under dagen. Mm. Så jag, lite teknikstrul, lite sånt som man alltid har nu för tiden, men ändå vilken möjlighet vi kan ta i att samlas så här på olika sätt och faktiskt börja det här storytellingen som för oss framåt. Mm. Så jag vill säga ett tack och hej så hemskt mycket från Lund här nu, och skickar tillbaka. Stort tack till Lund, och vi hoppas att så många som möjligt också har möjlighet att gå in och titta på Textilen Fashion 2030s hemsida, där vi har väldigt många historier samlade som vi hoppas kan hjälpa till. Då, innan jag säger hej då även från Borås, så skulle jag vilja passa på att flagga för ytterligare ett jättespännande event som planeras till den 26 oktober i år. Och då anordnar Textilen Fashion 2030 det livesända eventet International Design Hackathon Summit. Och det här blir en inspirerande eftermiddag med inbjudna gäster som kommer att prata. Och vi varvar det här med konkreta exempel på hållbar utveckling från Design Hackathon Big Do. Så planera redan nu in det i kalendern helt enkelt. Vi kommer att dela material från den här dagen på vår webbsida och kommer också att följa upp dagen genom att skicka ut ett antal frågor till alla deltagare på mejl. Och vi hoppas naturligtvis att så många som möjligt har möjlighet att besvara dem. Och med det säger jag stort tack och hej då även från Borås. Tack allihopa som har varit med idag, och tack till alla våra talare och panelister.